Morgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon! Hjärtligt välkomna ska ni vara till fotbollsmorgon. Idag, mina damer och herrar, så är det vakans dag. Ja, just det. Höll du på att Lucia vaka när du var liten? Nej, det där är inget stockholmare sysslade med i min generation. Men jag förstår, det låter väldigt trevligt. Alltså, vaka gick ju mer ut på att man festade tills Lucia. Liksom, det var ju, man festade in Lucia. Det hette vaka, men egentligen var det waka waka. Exakt. Du är rolig, du. Tack. Jesper är på gång. Han hävdar att det är cykeln den här veckan som strular. Mm. Men både du och jag vet ju att det är en försening vi har att göra med. En försovning. Också. Antingen det. Men cyklar man så här års, då är det som att säga, mina sandaler strular. Alltså, du ska inte ha sandaler nu. Nej, det är helt rätt. I synnerhet inte den här morgonen när... Och det vill jag väl passa på, alla ni som lyssnar nu... För att sen ge er ut på vägarna. Mm. Det är förrädiskt idag. Mm. Det var ju blött igår. Ja. Och så har det varit minusgrader i natt. Det är som isbanor på vissa ställen. Ja, visst. Uppskattar du det? Nej. Det var kämpigt att ta sig hit. Ja. Hörru du, Musikhjälpen är igång. Ja. Vad tycker du om det? Nej, jag tycker det är min vaka. Jag tycker det står på hemma och skvalar i bakgrunden. Mm. Jag har gjort det i 10 år. Mysigt. Du ska ju vara med... Torsdag klockan 23:00 kliver du in i buren och är nattgästen liksom. Ja, exakt. Men vi har ju en bössa på fotbollsmorgon. Alltså fotbollsmorgons lilla mäktiga bössa heter den här. Mm. Och vi vill ju liksom att vi ska få lite fart den här. Mm. Så att vi har satt lite delmål. Först var det 1,000 spänn. Det ska inte vara något problem. Det är klart. Och då är vi liksom uppe i 3,000 spänn nu. Så det gick ju ganska snabbt. Mm. Men... Jag tänker så här, det är lite pinsamt om du dyker upp där på torsdag och sen säger vi på 3000 kronor. Ja, gud ja. Nej, det här var alltså vi vill ju ändå att du ska vara där och vi ska ha mycket pengar. Ja. Så vi har tänkt liksom att uppa upp den här utmaningen lite grann till torsdagen. Och har saker man kan få välja på för att, liksom, och det kanske finns en ja, men att vi gör någonting. Ja, en morot på något sätt. Så att det vi har välja mellan, det är ett jägarvila i slutet av dagens sändning. Jag säger ja direkt. Mm, det gör inte jag. Nej. Mm, men då kan du göra det. Det är jättekul. Sen så har vi... Vad sa du? Det blir tråkigt TV. Nej, det blir jättekul om jag står och peppar dig och liksom vill ha lite dricka och hur känns benen och sånt. Varför vill inte du göra jägarvila? Därför att jag utmanar bara den som är bäst och det är Frida Hansdotter. Jag tror att hon och jag är på samma... Det här säger folk som inte vågar visa att de är bra. Exakt. Sen så nästa grej som jag ändå känner att vi bör ändå, med tanke på att vi har en försovning på gång. Jesper Hoffman genomför fredagens sändning i Woody-dräkten. Ja, det säger också jag på. Inte det värt 20 000 ungefär? Jo. All right. Fjäll ska säga 10 bra saker om Chelseas säsong. Ja, från hjärtat då. Från hjärtat? Ja. Det är 50 000. 10, ja, bra. Det gör jag inte för mindre än 50 000 kronor. All right. Dartmatch mellan Fjäll, Jesper och Robin direkt efter inspelningen. Mm. 10 lax. 10. Så får jag visa er hur det går till. Mm. Och sen så, jag får inte inleda en mening med hörru du. Vad händer då? Det vet jag. Ja, men så här, hörru du. Ja, hörru du. Nej, men det är ju, jag gillar ju det. Jag vet ju också att Per Lernström och en som heter Annika Leone tyckte det var väldigt kul att höra av sig till mig under stora mästerskap. Och ville att jag skulle säga hörni. Ja. Mm, och det gjorde jag det. Hur gjorde du det? Den är fin. Väldigt fin. Ja. Men okej, okay, jag säger inte hörru du. Det kan jag tänka mig att göra för 20 000. Om vi kommer på 20 000, då ska du göra en hel sändning där du inte säger hörru du. Ja. Den tror jag blir riktigt kämpig. Ja.
Det blir ju svårt. Ja. Men gör jag att det byta. Ofta? Är det typ något tics jag har? Det är det. Men, eller att det är ingen stor grej. Men jag menar bara, om man själv skulle byta, liksom, ta bort ett uttryck. Mm. Då måste man ju tänka på vad man säger bara. Ja, jag vet. Och där blir det svårt med tanke på att jag väldigt sällan använder skallen. Jag menar det. Du har ju andra verktyg. Ja. Som dina fantastiska lår till exempel. Så, vi gör... om vi då når något utav det här. Vi skulle vilja upp till någonting liksom så här galet. Jag vet ju för 50 000 så rockar du över din mustasch. Nej, inte 50. Okej, 150 000. Ja. Okej. 150 000 så rockar du av din mustasch. Ja. 200 000 så det var chefen som sa när jag kom hit så här. Du vet att du ska göra det. Utan att, så att det är... Ja. Nej, men det är ju... Men då säger jag 200 000 så rockar jag av med mina dreadlocks. Välkommen ombord. 150 på dig. För det är ändå mer liksom... Ja, såklart. Men jag har inte rockat av den här på 13 år. Nej, är det sant? Mm. Är det... När var du snaggad senast? Det, 2019. Va? Ja. Vilken jävla bambu-tempo. Ja, visst. Ja, visst. Det glädjer mig. Mm. Det glädjer mig att du uppskattar det. Ja. Så kan det vara. All right, men det här blir ju svinroligt. In och bidra till fotbollsmorgons lilla mäktiga bössa. Det vore ju kul om vi satte liksom... Att ni fotbollsälskare och vi fotbollsälskare visar att vi... När vi sätter fart och trycker på... Vad sa du? Ja, men det vi är inte klara än. Ta det lugnt. Så att det vore liksom lite bra om det blir lite fart. Men jag tänker att det vi kan göra där ändå känns som att Jesper har en relativt bra chans att vinna. Mm. Eller... Ha kul när han deltar. Han är dålig på dart. Mm. Men det vore ändå kul att han fick vara med och spela dart med oss. Mm. Så det är ju det som vi ser fram emot oss. Idag, 10 000 kronor. Det blir det, ja. Ja. Okej, okay, yeah, jättebra. För jag tror att jag kan lära dig lite grann. För vi har ju en match längre fram mot Alexander Axén. Ja, jag är väldigt dålig på dart. Hörru du, jag tycker vi rullar vidare i programmet och... Det kom ju igår den här nyheten att Zlatan Ibrahimovic kliver in i Milan. Mm. Han ska typ vara lite så här rådgivare med tränaren. Han ska liksom jobba lite operativt med ägarbolaget och blir liksom en av partnerserna. Alltså det är väl som delägare ungefär. Mm. Han kliver in i det hela. Är du spänd över här? Är du sprallig över att Zlatan är tillbaka på ett eller annat sätt? Jag tycker att han inte är tillbaka. Jag tycker det här är för luddig roll för att jag ska känna att han är tillbaka. Sen förstår jag att det är en officiell roll för Milan och att det på något sätt är tillbaka. Men i mitt eget huvud så får jag ingen liksom closure i mina daddy issues gentemot honom. Det får jag faktiskt inte. Det är en otrolig bild som kommer upp nu. När han, det är en sån inredning från en MQ-annons från 2008. Det är väldigt konstigt. Eller Peaky Blinders liksom stylish med färgval. Okay. Alltså, det är nedtonade och sen så är det kläderna i moderna men att det finns någon form av crossover där mellan 20-talet. Vad står det? Hollywood Land? Ja. Vad är det för någonting? Det är ett land som de kallar för Hollywood. Är det för att det inte förstår Hollywood, att det är någon rättighetsskäl? Nej, ingen aning. För det är också snö och det snöar väl aldrig i Los Angeles? Nej. Det kanske är, jag vet inte, det kanske är någon sån här reklamgrej han gör för den här klockan han har på sig som är Rolex. Det tror jag också. Boom är bildtexten. Nej, men, vad sa du? Det står boom. Men jag är väl glad för hans skull om han kommer till sin rätt. Jag tror att det är jävligt kämpigt att sluta med någonting som man är typ bäst i världen på och sen så hitta sin nya roll. Jag är inte avundsjuk på den situationen, men för egen skull så känner jag så ger det mig inte så mycket just den här rollen. Det ska jag vara ärlig och säga. Nej. Du då? Nej, absolut inte på det sättet att man kommer aldrig kunna få tillbaks det som var så magiskt med att han var spelare. Nej. Jag har ju en kompis, han heter Max. Han fick ju för sig tidigt att, eller fick en känsla tidigt att det här är något alldeles extra med Zlatan. Så han, han har typ kollat alla matcher han har spelat. Alltså han blev så här helt besatt av Zlatan. Mm. Och det är väl klart att det är inte så att han kommer börja följa Milan nu för att Zlatan håller på med någonting. Men det är ändå vår bästa fotbollshjärna. Mm. Vår bästa spelare. Vore intressant att se vad skulle han kunna göra. Om det går att omsätta. Ja, det är det jag tänker. Så det är lite spännande. Men sen är det en del är kritiska mot den här utnämningen. Och inte bara försiktigt positiv som man ändå får säga att du är. Mm.
Det är Fabio Capello, hans gamla tränare som han hade i Juventus bland annat. Mm. Gammal nu va? Ja, han börjar bli gammal, men han var ju gammal redan då. Ja, men han var stenhård också. Mm. En man nästan var rädd för när man satt och kollade på en intervju. Ja. Men han säger så här, prata med spelarna, frågetecken. Vad kan han göra? Ibra är en smart man som kan ha en nyckelroll i vissa situationer. Men när återvänder Milan... När han återvände till Milan gjorde han det som spelare. Han var i omklädningsrummet och kunde påverka där, säger Capello i en intervju med Sky Sport. Mm. Så att det är liksom... Ja, det är väl en annan sak att vara ledare än spelare. Spelare kunde han liksom... Då var ju planen och kunde bidra och sådär. Mm. Men jag hoppas ju ändå, givet vi pratar om svensk fotboll och svensk fotbolls framtid och sådär. Jag tycker det skulle vara rätt spännande om man använder, om man tänker så här, Zlatan Ibrahimovic som är den bästa. Vi har Henrik Larsson. Alltså vet, sätt ihop en 10-12 sådana spelare som har varit på absoluta toppen. Thomas Brolin finns såklart med där. Mm. Och så skulle man kunna ha någon sån här advisory board. Mm. Alltså alla behöver inte bara jobba i förbundet, men emellanåt så här bollplank ut, både mot aktiva som de träffar i landslaget som är bäst, men också de som har varit bäst. Mm. Vore inte det spännande att man jobbade så istället för bara alltså släppa dem? Min känsla är, dels när det gäller Zlatan, att han är liksom i stratosfären och de andra är vad som nu är under himlen bara. Men han har ju sett det absolut bästa. Vad ska man göra för att komma dit? Liksom? Ja, men det undrar jag också. Men jag tror att han inte är nöjd att sitta vid ett bord med Håkan Mild. Han ser sig själv som att han är förtjänt av en större roll. Och då tror jag att det här är liksom Milans försök till lösning på det. Typ. Mm. Visst, jag har förstått som att Italien är väldigt duktiga på att ge folk så här maskotroller i frack eller i kostym. Ja, liksom. Absolut. För att om man inte liksom har kvalifikationerna för att få en riktig roll, så får man såna här advisor och... Fast det känns att det här känns mer som en riktig roll än det som när man kan bli en ambassadör för klubben. Okej, ja. För det är en riktig luffarroll liksom. Mm. Man åker, det är viktigt i form av deras relation till sponsorer och vet sådana saker, ja. Matcher. Men det är ju ingen viktig fotbollsroll, nej, liksom, nej. Om man säger så. Det är skeppet tuffar ju vidare ändå. De skulle haft Will Ferrell där lika gärna, bara som en rolig gubbe. Ja. Än någonting annat. Ja, eller hur? Ja, men vad som helst hade kunnat dyka upp. Men du blev det, ja, du har spelat fotboll, vad kul, kan trycka upp och prata med några. Så att den finns ju där. Men det finns, jag tänker också, Paolo Maldini var inne i Milan och gjorde det ganska bra som sportchef, får jag ändå säga. Mm. Som så här, en annan ikon, men Nedved var ju väldigt länge i Juventus och det gick ju jättebra för honom. Alltså, man kan ju liksom landa tillbaka till en del det har gått bra för i andra roller. Men väldigt många har ju blivit tränare också, gamla spelare. Mm. Och går för fort in i det väl också? Ganska fort, men det känns som att de italienska fotbollsspelarna som blir tränare... Så bara en killgissning, men det fan känns som att de har lyckats ganska bra. Kanske det. Jag fick bara upp Gattuso. Det kändes inte som att det gick så bra. Pirlo var väl inte heller så bra. Jag fick upp Conte. Ja, jo, jag vet. Mancini. Dino Soff som... Filippo Inzaghi gick inte så bra, men... Nej, men Simeone går bra. Nej, det går inte att vara så kategoriskt att det inte går bra. Men du får ditt room, ditt border room eller vad det heter. Alltså du får lite vi samlar de 12 stora då, som du vill ha. Då är det ju Zlatan självklar. Och sen är det Henke och Ljungberg. Och sen är det Brolin. Och sen börjar det ändå dala rätt fort. Uh-huh. Hur tror du att kemin kommer vara? Kommer Zlatan nicka stort då? När Jesper Blomqvist kommer med ett förslag till hur svensk fotboll ska styras? Med all... Eller med mild respekt till Jesper Blomqvist i sammanhanget. Jag förstår hur du tänker. Tror Zlatan gärna vill sitta själv där? Ja, men det tror jag absolut. Men han har ju... Jag tänker också från olika... Nej, men det har ju varit mycket snack nu på slutet om nya, nästa generation, hur man ska spela och sådär. Man ser grejer på fotbollsplanerna nu. Jag satt och kollade igår på Granada mot Athletic Bilbao. Och man ser finter som en del gör. Mm. Där hade ju Thomas Brolins korsband gått. Alltså, du vet, så här, bara att titta på det. Ja, alltså det är jättekonstiga saker de håller på med. Så tekniskt sett så ligger hon längre fram. Men då kanske du vet så här. Är det spelförståelsen som har... Eller är det själva laget som är sämre? Alltså vad är...
när vi blir individuellt sett bättre, vad har vi tappat någonstans på där? Mm. Alltså vi är sådana, eller är vi helt liksom obsoleta på det sättet vi håller på med? Nu sitter ju rätt många hemma i Sverige som kanske inte har varit i de här, i andra länder, i andra klubbar. Mm. Det vore ju ganska kul om man gör en utredning och inte utgår från allsvenskans problem eller svensk fotbollsproblem, utan hur fan ser det ut i Danmark? Finns det någon som har varit där väldigt länge och haft en bärande roll? Mm. Finns det någonting de gör där? Vad gör de med England, Frankrike, Grekland? Alltså vet så, bara samla ihop folk och liksom, och kanske inte de största. Kom ihåg Mika Nilsson, han ytterbacken, oh ja, i landslaget. Mm. Han är typ kvar i Grekland, har ju varit sportchef där nere. Mm. Det är ju superspännande. Men hans alltså inblick i, liksom, i allting som händer här. Mm. Finns det någonting, alltså att man börjar inventera. Ja, men samma alltså, där tror jag att vi ska nog frikoppla Zlatan från. Eller, jag tror inte han kommer sitta med på vårt seminarium. Nej. Men kanske vore det intressant att få hans, liksom, pick his brain. Men vi kan väl ha två rum. Ett där, där han sitter själv. Ja, ett där Jesper Blomqvist och Micke Nilsson sitter och har liksom vanliga kläder. Alltså du vet, mm, de är liksom, och så har vi ett gudfadernrum där han sitter sådär. Ja, där alla i truppen, alla under landslagssamlingen får gå in en kvart var och prata med honom och får höra ett par sanningens ord och kommer ut därifrån med olika, som när Martin och rektorn liksom. Mm. Och det ska vara inrätt sådär. Jag skulle vilja, det ska stå Hollywoodland bakom också. Men jag, kan man få en inzoomning? Jag förstår om det här är mycket begärt, men på kvinnan. Ursäkta, jag avbrott. Ja. Det står Hollywoodlands. Gör det? Nej. Jag tänkte bara på han Fulhams. Ja. Jävlar, du är snabb. Man får hänga med i dina referenser. Ja. Men kan man få, om Victor orkar zooma in på kvinnan på bilden? Ja, det förstår jag. Mm. Men någon gång sen ska det vara kul. För jag undrar vem det är, han, om det är Helena, eller tror du det? Nej, det är inte Helena. Nej. Det är det inte. Det är, jag tror att det är någon väldigt stor skådis, ja, ifrån 40-50-tal någonting. Vilka har vi då att jobba med? Garbo. Nej. Jo, men vi har ju Garbo, ja, säkert. Men jag tror inte att det är Garbo. Anita Ekberg. Skulle kunna vara. Ja, det hade varit, det är ju faktiskt snyggt. Fan, vad bra du drar. Hon bor väl i Hollywoodlands? Ja. Det tror jag. Ja. Lever loppan. I Romström bor jag. Åh, vad skönt för henne. Ja, fantastiskt. I Rooms. Ja. Nej, men det där känns bra, tycker jag, med honom. Andra saker som har hänt då, som kanske är lite mer tragiska. Mm. Om vi tar oss till Turkiet och lämnar Hollywoodlands. Mm. Så är det alltså en fotbollsmatch som spårade ur. Fruktansvärt. Mm. Bospårade ur. Ja, bospårade ur. Och de misshandlade domaren. Mm. Alltså det är så fruktansvärda bilder när man ser domaren ligger ner på backen. Mm. Och folk står och sparkar. Nu har tror jag, idrottsministern varit ute och snurrat där nere i Turreland. Och sagt att vi måste göra ett uppehåll nu i ligan. Och det gör de. Men alltså, ska vi kolla på det? Ja, kan vi göra det. Tankar? Livet är så mycket en dans. Jag tänker på det när jag åker bil ibland. Så här, fan vad sjukt det här funkar. Bilen ligger så här nära från varandra. Och det hänger på att alla kör max en halv kilometer snabbare eller långsammare än varandra. Alltså det hänger på att alla spelar med. Ja, spelförståelse. Ja, och här är det som att det bryts ibland. Mm. Och här så liksom, så här gör vi ju inte. Nej. Alltså vi går ju fram och skäller. Eventuellt en knuff i bröstet. I värsta fall en sportlåska, men så här går det inte till. Och det är ju himla bra. Ja. Man blir lite... Alltså, det går ju bra. Det går ju väldigt väl med tanke på att en person som ligger ner och ett helt gäng sparkar i huvudet. Man är uppe på benen direkt och har fått en blå tira. Så det är ju för väl. Men det är ju oerhört sjukt. Alltså. Man tänker, är det andra ligan, var det så? Jag tror att det är högsta ligan, va? Okay. Superliga. Ja.
Är det inte, men jag tänker den här gubben som går fram och slår den första slaget. Mm. Han ska ju bli avstängd på livstid. Mm. Han ska ju inte få komma i närheten av en fotbollsplan. Nej. Eller en ledarroll eller något liknande. Nej. Smuts. Man slungas ju lite till den här gamla pistolincidenten, va? Men den var ju sig. Nej, men det finns ju någonting... Fast den där tycker jag... Och ursäkta, jag skrattar åt. Nej, det man får göra det. Där går man nästan hela varvet runt. Mm. Så att det nästan blir... Han har ju tagit det för långt. Ja. Så då blir det ju nästan som att... Okej, du har missuppfattat det vi håller på med. Ja. Vi måste berätta för dig. Ta bort pistolen, skärp dig och gå och sätt dig på bänken. Alltså vet, förstår du vad jag menar? Jo, men alltså, att han det här var inte det exakt det som det här. Men här har inte tiden gått, så vi har inte kunnat skratta åt det än. Nej, men här tror jag inte man kan göra det. För pistolen, så ingen blev ju direkt skadad, kanske lite chockad. Alltså, jag förstår ju. Ja, men det här är ju liksom att du säger så här, man drar till en viss gräns. Ja. Sen slutar man. Ja. Han jobbade ju innanför den gränsen på ett extremt sätt med sin pistol. Ja. Men sen så hände ju inget. Han sköt ju inte. Nej. Nej, jag förstår. Absolut. Så att det liksom så här, även fast han hade ett fruktansvärt vapen med sig, så lyckas han ju liksom inte slå någon eller vet, göra så. Men den här killen går ut utan vapen. Och sen är slaget. Många kan, sen är sparkarna också som är förstås. Ja, precis. Det är så många. Nej, det är svårt att gradera. Ja. Ja. Jag tror att nyhetens behag gör det här lite obehagligare också. Men ja, man har sett något liknande förr, och då var det från samma land. Ja. Kanske att liksom... Nej, men de har ju problem med nerverna. Ja. Det får stå för dig. Men jag menar bara kanske finns... Nej, men alltså om man... Jag menar så här, inte problem, jag menar hantera situationen. Trasslar du det här? Ja, okej. Okay. Ja, vad fan. Det är ett helt land som har problem med nerverna. Okay, låt oss bra, gå vidare. Bra. Det är ja. Fotbollsmorgons hållning. Ja. Där har vi en insommad kvinna. Jag skulle säga att det inte är Nita Ekberg, men jag vet inte. Folk i chatten får gärna hjälpa mig om de vet. Eller någon i redaktionen. Jag vet inte vem det är. Vi vet väl att Anders Nettebatt är på väg in snart till jobbet. Ja. Han kanske borde ha koll. Det tycker jag. På den här äldre damen. Jag vågar säga att han är redan på jobbet. För han som berättade för mig att 150 000 ifrån att du måste raka av dig mustaschen. Och du får ingenting för det. Han sa det. Alltså, han är på plats. Ja, vad bra. Då kan han reda ut det här. Jag vill bara säga att jag försvarar inte pistolgrejen. Inte det, nej. Nej. Men jag tycker att det här nästan blev värre. Ja. Alltså outcomen utav det, så blev det här värre. Och jag vill säga att jag tror att när lika lång tid har gått efter det här, så kommer jag, åtminstone jag, kan skratta åt det där också. För det är så, det är lika mycket, det är så jo, förvirrat. Ja, men du har helt rätt. Ja. Nu kanske man inte kan börja garva åt det. Men det var en gullig blåtyr han fick. Ja. Och väldigt snabbt dök. Otroligt! Eller hur? En gång så gick jag i lågstadiet. Och då var det, hade vi, på fritid så fick vi en gång i veckan låna gympasalen. Så var det liksom fri lek. Till som heter Axel, som promenerar. Han promenerar in i en romersk ring. Ja. Du kommer ihåg de romerska ringarna? De som hänger ner. I trä. Ja. Jag hade romerska ringar i mitt pojkrum. I metall. Ja. De var ju värre. Han går in i en träring. Boink. Och sen bara... Pff, så får han en bula, alltså kanske en fjärdedel av sitt eget huvud. Ja. Från ingenstans. Jag är också en sån som fick stora bulor när jag var liten. För ingenting. Och folk gick och slog mig i pannan så här. Och så svullnade upp. Vad har du så? Ja, jag hade. Vad är det med din... Jag vet inte. Väldigt lätt att föröka dig. Nå, ja. Blir till lite huvud. Ja, exakt. Här måste vi experimentera med. Mm. 1 miljon så får David ett till huvud bredvid ett vanligt huvud. Problemet är, jag tror nog att man måste göra alla domar där nu för tiden. Mm. Och det gör jag för 1 miljon. Gärna. Du, vill ni höra mer om oroligheter? Gärna. Vi säger ju oftast att vi har problem i Sverige. Mm. Men jag har ju sett hur det kan se ut i Turkiet. Mm. Låt oss ta båten till Grekland. Mm. Fina Grekland. Mm. Den grekiska ligan kommer spelas inför tomma läktare ända fram till mitten av februari. Och anledningen är den senaste tidens oroligheter i samband med idrottsevenemang. Mm. Och beslutet kom efter att en polis skadades svårt förra veckan när supportrar till Olympiakos och Panathinaikos drabbades samman under en volleybollmatch. Volleyboll. Okej. Okay. Det är så stökigt i den sporten på läktarna. Vi såg igår hur det var i längdskidåkning med olaglig pyroteknik på läktaren. Och nu har vi volleyboll som alltså fått ett helt land att stänga ner det hela. Man får inte kolla på liveidrott längre. Tankar? Här kommer en gissning på volley då. Alltså bara rent tagen i luften. Något minner mig om att Sabri har pratat om att de inte
Fan, du kanske säger fel. Får de ha borta supportrar sen tidigare? Ja, alltså, jag vet inte. Jag tror att de har stängt ner det. För att de hade bara Aika T när de vann. Så att det kan ligga någonting i det. Kan det här vara en produkt av det? Att de går på de sporter som de möts i, som de får... Ja, att de börjar boxa stå liksom. Ja, det volleyboll har inte de restriktionerna. Jag vet inte, men det skulle ju kunna vara det. Att här får de ses och då kan de inte hålla sig. Du har helt rätt antagligen i det. Vet du hur många personer de tog in för förhör efter volleybollkravallerna? Säkert 6-7. 400. Alltså, det är ju ordentlig utredning. Ja. Och nu har de bestämt sig för att innan vi öppnar upp arenorna igen så ska alla arenor där det är potentiellt stökigt ha högupplösta kameror så att man verkligen kan identifiera alla där inne. Mm. Plus att entrésystemet ska vara så att man verifierar supporternas identitet på något sätt. Mm. Sen vet inte om du måste ta med passet eller vad fan det nu är. Mm. På alla arenor i högsta ligan. Det här är ju svårare än att komma in på flygplatsen. Ja, precis. Men det är... Ja. Ja, det ser... Jag ser inget emot det. Jag bara konstaterar att det är som det är. Och jag har inget... De måste göra någonting åt stöket. Tunna piss, is, jag inte vågar säga. Jag vågar inte... Jag är skitsamma. Ja, säg det. Nej, jag vet inte vad jag tycker. Ibland så smakar jag bara på något sykt. Ja. Nej, det är väl om det blir så där annars. På volleyboll. Då är det kanske bra att veta vilka som är där. Ja. Jag vet inte. Nej, jag har inget problem med... Jag drar väl på sig en mössa i alla fall. Det spelar ingen roll. Man ser inte på de här högerplötta kamerorna vem som har slagit vem. Men alla vet vilka som är inne. Jo, att du är en av 40 000. Ja, exakt. Ja. Och då har vi ju fått ner det lite grann. Precis, vi börjar närma oss. Wow! Rita Hayworth verkar det vara. Fan, vad älskar den här redaktionen alltså. Det var Rita det som Hayworth. På bilden. Rita Hayworth. Ja, det var ju hon som var i Nyckeln till frihet. Han beställde in en plansch och hade på väggen. Det var ju Rita. Som han kliper igenom. Exakt. Otroligt att du minns det. Snyggt. Konstig koppling, undrar Zlatan om det är någon blinkning till det. Han förväntas att krypa ur genom affischen ut till Hollywoodlands. Ja, kanske. Men tror du att Zlatans har sett Nyckeln till frihet? Det tror jag verkligen. Tror att han gillar den? Jag tror att han gillar Gladiator mer. Han gillar mer... Alltså filmen Gladiator. Ja. Okej, okay. Med han från Australien där. Mm. Vad hette han? Jag vet inte, jag kan väldigt lite film. Ja, men han är jättekänd ju. Ja, men precis. Viktor, vad heter han som var huvudrolls i Gladiator? Va? Vad sa du? Nej, inte Hugh Jackson. Nej, det här är 15 år tidigare tror jag. Han var jättestor. Och sen så hade han väl några psykiska problem under en period också. Bara försvann bort. Eller, det låter som Hollywoodlands. Ja, men det hände ju någonting. Så han är ju bara helt... Russell Crowe. Bra. Russell Crowe. Ja. Så är det. Fan att vi inte tog det. Jo, men det är därför vi har redaktionen. Vi tog inte heller Rita Hayworth. Nej, det gjorde vi inte. Men vi tog kopplingen till Nyckeln till frihet. Det gjorde det. Och du. All right. Så här. Mm. Vi återvänder nu till det viktigaste den här morgonen. Nu har vi väntat 28 minuter på att öppna lucka 12. Kul! I lördagsprogrammet så snuddar vi vid Zlatans avsked från fotbollen och vi vill inte sluta minnas Zlatan. Vi öppnar lucka 12 helt enkelt och tar det därifrån. Min mamma. Hur gammal är jag? 51 ska hon fylla 52. Ja, hon fyller 51, 52. När är det? April? Nej. April någon gång. Jobbar stenhårt. Jag har sagt till att hon får vara ner lite nu. Lugna ner sig lite innan hon börjar komma upp i åldern. Men hon ger sig att hon vill bara jobba hela tiden. Sen man ser på henne, hon ser lite sliten ut. Mycket känslig person. Men hon är hur god som helst. Det är min mamma, jag älskar henne helt mycket också. Så jag älskar henne lika mycket som min flickvän. Så, nej men det hon har husnäst som mest. Hon har haft det lite tufft genom öre, nej men då hon har fött, hur många barn har hon fött? Fem stycken barn har hon fött ju, så hon har haft det lite tungt.
när hon var med min pappa och hans pappa. Det är något som händer, brukar hända ju. Jag vet inte det, vad som egentligen har hänt. Jag vet bara hon har haft det tufft. Sen har hon inte det lättaste jobbet heller. Hon städar. Så jag har sagt till henne att hon ska inte jobba. Jag ska hjälpa henne. Mm. Ja. Det löser sig. Oerhört starka papper får man säga bakom lucka 12. Hur många barn har hon fött nu med mamma? Är det 5 eller 6? Alltså, den insikten, när man förstår att Zlatan inte riktigt har koll på hur många syskon han har. Det är så låg siffra också. 5-6 är ju över. Det är mycket barn, ja. Men det är sällan man blandar ihop dem. Alltså, det är verkligen skillnad om det är 26-27. Ja. Men 5, jag kan ju heller inte, ja. Jag ska inte säga att jag blir tårögd. Nej. Men det är väldigt fint det där. Ja. Och hur fan, de får verkligen honom att bara prata fritt. Alltså, den här tiden så gjordes det så jäkla mycket bra grejer runt honom. Jag vet att på SVT så var det en som heter Mattias Sandberg, tror jag. Som har en riktigt vass intervju med honom också från den här tiden. Plus hela de här två dokumentärerna, Blådårar 1 och 2, är kanske de bästa som jag har sett. För det är så mycket som är bra i det. Dels så jag tror att han heter Lasse och liknande, någon supporter som han följer också. Som älskar MFF. Och sen så är det hela såklart att Zlatans uppgång och liksom vidare ut till Ajax och vad många stör sig på honom. Vi har haft med Hasse Mattisson här bland annat en gång som inte är helt happy med honom. Så jag har försökt få tag på Blådårar, alltså vet, man har sökt den på nätet så här. Jag hittade den för något år sedan och sen så nu när jag skulle gå tillbaka så hittar man inte. Men borde jag kanske kolla med Frick Hjärt igen om man kan lägga vantarna på dem. Ja, det har varit fint. Alltså lagligt så att man verkligen har dem. Ja, det är så, en liten filmkväll. Ja, precis. Eller kunna ha hemma och plocka fram så här guldkorn från dem. Bland annat så är det han, den här Lasse tror jag heter, som men han stökar runt matcherna. På ett grekiskt sätt. Och slutavfall blir att han blir uppkallad till MFFs kontor och får prata med, om det är Hasse Borg och några andra. Hasse Borg var sportchef då, så var det någon annan där. Och berätta för honom så att vi kommer behöva stänga av dig liksom från matcher och sådär. Mm. Han lovar då liksom så här, jag ska skärpa mig. Det kommer inte hända igen. Och det här betyder så mycket för mig och så vidare. Klipp till nästa match när han står längst upp på läktaren upp, så att man står och hetsar mot andra lagets supportrar. Vi ser sig parken! Då ska han iväg och slåss. Då ska han få dem igen. Alltså så här, helt galen. Jävla roligt. Där kom vi fram, ja, om vi vill se hela dokumentären så finns den på www.gfilm.com. Det får bli min helg. Ja. Jag måste tänka på min, vänta, häng ut dem i onödan, min bästa kompis i gymnasiet. Uh-huh. Han hade haft, han var liksom min stökiga, han var puff och jag var piff kanske då. Uh-huh. Så blev han inkallad till rektorn en gång. Jo, alltså det var vilken gång i ordningen. Han kunde ju flippa ibland bara. Det var ingen våld, men han var ganska babblig och jobbig och stökig. Sånt som händer. Och de sa så här, ja, som du förstår, pip eller puff. Mm. Så kommer vi ju ringa dina föräldrar. Och det här var ju då innan man var myndig. Då kunde man göra det, 16 eller 17 år då. Och då sa han, ja, det har jag såklart full förståelse för. Och jag vill då föra till protokollet att om ni gör det så vill jag bara att ni, hypotetiskt, så kanske de kommer att slå mig. och de skulle aldrig göra något sånt. De var jättesnälla. Ja. Men han bara drog det hotet och då ringde de ju aldrig. Nej. För de ville inte ha det på sitt samvete. Men de ringde till Sosse och gjorde en sån här orosanmälan. Därför har jag inte hört honom på ganska länge. Så jag bara, rappt av en 16-åring. Ja. Det här och vad är hemskt som förälder att få den knät där. Är det så att du slår dina barn? Ja, exakt. Bara, nej, det skulle aldrig göra det. Nej, men det har kommit han upp. Han drar det kortet ibland. När det passar honom. Stackigt. Hörru du, Champions League tillbaka igen. Ska säga en sorglig sak. Ja. Om det. Vi går in i vårt livs sista runda. I Champions League-gruppspelet. Ja, det gör vi
För nästa gång så blir det en annan... Då är det en stor tabell. Sista omgången i gruppspelet i Champions League. I våra liv. Berätta nu hur den här tabellen är tänkt att tas fram. Jag vet att det kommer att vara en grupp om 32 lag. Eller vad är det? Hur lång? Ja, här är jag osäker. Och de här är sidade. Så att högst upp, precis som tidigare, så har de lagt de sidade gruppen högst upp. Och sen så ligger B-sidningar, C och D. Och sen så kommer man få möta en från varje sidning. Och sen kommer man plocka poäng. Och sen kommer de bästa därifrån gå vidare till slutspel. Så det kommer vara en stor grupp. Tråkigt. Ja, det är, ja, det, sen så är det mycket i fotbollen där man själv har suttit och sagt så här, förändra inte saker. Och så har det blivit många roliga saker av det. Men det känns, det är någonting sorgligt med det här. Ja, jag har ju uppskattat det här upplägget. Och mycket, eller så här, det har varit kul om man håller på ett lag som får, alltså ett underdog-lag. Mm. Typ, om AIK någon gång till kommer ut. Då är det roligt i gruppen. Men man vet ju typ att man inte kommer gå vidare. Mm. Så att, jag vet inte hur man uppskattar det här nya upplägget. Kommer man få lika många matcher? Blir det fler matcher? Fler matcher tror jag till och med. All right. Mot bättre lag eller? Alltså här skulle man ju verkligen ha någon som kan det. Men jag vet i alla fall att i år är ju sista året med gruppspel. Och sen kommer det bli den här tabellösningen. Som är en för att plisa... Storklubbarna. Alltså, ja. Alltså i grunden så är gruppspelet i Champions League är ju ganska förutsägbart. Mm. Alltså vi vet ungefär vilka lag som kommer gå vidare. Om de kommer ett eller två är väl den stora grejen. Så att jag väljer att inte döpa den här kullen för gruppspel. Utan om de vill göra om det får de göra det. Man ska verkligen inte sucka i onödan. Det är mer att saker aldrig kommer komma tillbaka. Nej. Man aldrig har den här känslan igen. Vi kommer aldrig, så är det. Däremot så tycker jag urvalet utav lag som spelar i Champions League, men det är ju bara jag som tycker. Jag tycker ju att det ska vara mästarlagen från alla länder som möts och sluta med att... nej men jag tycker att det blir fel när tävlingsbalansen är som den är och det är för förutsägbart på något sätt. Mm. Vilka som kommer gå långt, vi vet ungefär från vilka lag det kommer vara. Om det bara var ett lag från varje land så att Sveriges liksom, MFF är klara för Champions League direkt. De behöver inte kvala för de är mästarlag. Mm. Sen får man hålla på med kvalövning för tvåan, trean, fyran i de stora länderna. Men de ska inte vara en garanterad plats. Okej, man fyller på med... Så får fyller man på med dem. Mm. Om de kvalar in. Mm. Men i grunden så tycker jag... Och det kommer bli färre platser för dem i och med att alla länder kommer direkt in i huvudträningen. För att få tillbaka till en tävlingsbransch där vi får. Det här är det bästa mästarlaget. Mm. Alltså min drömgrej är att det är bara mästarna som får mötas i Champions League. Mm. Och sen som cupvinnare. De som vinner cupen alltså vinner cupen har sin turnering. Alltså Europa League. Kan det båda finnas då? Att man två veckor per år ses på Disneyland. Som man väl gjorde då när det var lockout. Nej, när det var corona. Om man löste, MLS löstes på en plats. Mm. Att alla mästarlag möts på en plats under en begränsad tid och så avgör man det. Måste det ersätta Champions League verkligen? För det här var, från början så var det ju det som var Europa. Ja, jag vet. Europa. Då skulle du få den nostalgiska känslan. Nej, men nu har vi ju en turnering där alla bästa lag är med. Ja, och jag vet inte om jag är så sugen på att cementera den ordningen som är med att vi får de fem stora från länder och sen så är vi andra med som bihang utan på något sätt tävla ut balansen på något sätt. Dels förändra financial fair play. Att man får ta bort de taken som är. Att man som rik människa kommer in i en klubb och förändra den om man vill. Mm. Och inte hålla på och liksom ha de här fjantiga reglerna. Men sen så är jag tycker inte kul att se Real Madrid mot PSG för 71:e gången. Och det är samma lag som dyker upp. Utan om man vinner ligan då går man ut och så spelar man mästarlag i Europa. Så ser man vilka som blir bäst i Europa. Mm. Och då är det bara mästarlag. Men sen så att det är far efter upp ligorna mer. Ja, jo, men precis. Men skulle det vara nu så... De litauiska mästarna skulle ju få det kämpigt mot PSG. Ja, men över tid, om pengarna, alltså om TV, om pengarna så skulle kunna, det är klart att de alltid skulle ha problem mot PSG. Ja. Alltså så. Men i kombination med att det här lettiska laget skulle kunna ta in en före detta, eller en snäll oligark från Lettland till exempel, som har jättemånga miljarder. Och så säger han så här att Riga... fotbollsklubb ska utmana och bli bäst i världen. Nu kommer jag pumpa in hur många miljarder som helst. Mm. Men det får inte han göra idag.
Därför att då finns financial fair play taket. Alltså det här är inte min diskussion för jag kan det för dåligt. Men finns det inte en risk då att alla ligor får ett Malmö FF? Kanske, men andra ligor. Alltså jag är inte mot den. Jag är inte mot 51% regeln, men det beror på hur man organiserar sig. Men låt säga att någon vill göra det i en liga som PSG har gjort i Frankrike eller Chelsea gjorde runt 04 eller City eller vilka alla de heter, Newcastle. Så lyckas de det. Alltså, det finns ju fortfarande regler runt det för att cementera en världsordning. Mm. Och det är det jag vill bort ifrån. Som det är nu till exempel så är det nästan omöjligt att komma ikapp Real Madrid, Manchester United och ekonomiskt. För att det är för många financial fair play. Martin brukar säga att nu måste man, om det är 70% utav får inte spela truppen kosta mer. Och sen är det 30% kvar utav det man har. Mm. Det går ju då till ägarna så att de blir rikare och rikare. Alltså skor sig. Och de klubbarna blir rikare och rikare. Martin är jättebra på det. Jag vet, och jag är för dålig på det här. För jag tar inte ens in det, för jag kan det för dåligt. Men jag undrar bara, om man skulle ha ditt system nu. Om vi skulle komma tillbaka till det nu. Alltså mästar från varje land. Då ser jag framför mig att de här litauerna. Jag kan inte ens säga ett litauiskt lag. Men de vinner. Jävlar vilket försprång de får gentemot alla andra litauiska lag inför nästa år. Och inte det synd för tävlingsbalansen om väldigt många ligor har ett ganska överlägset lag. Jag förstår att det blir kul i den turneringen, blir det roligt. Men, jag tror men för den litauiska ligan. Men kommer det inte vara om alla, som det är nu så är det om Malmö lyckas ta sig till Champions League så vinner de jättemånga pengar. Mm. Men det är väldigt svårt för alla andra att ta sig dit. Mm. Men jag tycker ändå att Sverige har en rätt att ha ett lag i Champions League som ett mästarlag. Mm. Och det ska gå före lag 4 eller 5 i en stor liga. Det respekterar jag, men är du med på min fråga? Att kan det skada tävlingsbalansen i den ligan sen? Det gör väl, vi har sett olika liksom, epoker med Blåvitt som hade så mycket pengar så att de låg och badade i det på Kamratgården och nu har det inte kvar. Alltså, men det var väl under den tiden? Som de gick dit, ja. Och sen har Malmö gått dit också. Men det jag menar är att tävlingsbalansen än så länge, alltså mer pengar in i den lettiska ligan, då tror jag också det blir en det sipprar ner i systemet i den ligan. Ja. Så på något sätt är det bra. Mm. Det är ju bra för Sverige och Mjällby att de säljer den här Rosengren till Malmö för deras Champions League-pengar. Ja. Alltså någonstans. Men glappet till Malmö blir det bara större? Ja, och beror på vad de gör med sina pengar som de får in. Ja. Men jag tror ju att Malmö vinner väldigt mycket nu, men vi såg ju förra året att det absolut går att hota dem. Jo, men nu David, nu är vi i det nya systemet där vi inte har det här. Så därför undrar jag, kommer det inte bli ännu större glapp om det är bara Malmö som går vidare år efter år? Eftersom vi bara har en plats i alla ligor, menar jag. Nej. Vi har ju Europa, alltså Europa League kommer vi in i också. De andra, och Conference League, vi kommer också in i dem. Som vanligt. Så där kommer Liverpool och Liverpool och Arsenal. Om de kvarar dit, och Chelsea var med. Om de kvarar dit. Men det finns bara en plats för ett engelskt lag i Champions League. Som är cupvinnare. Och sen så då kommer jag kolla på Europa League. Så tre stycken från varje land får åka iväg och spela. Okej. Vi får se. Jag kommer kolla oavsett. Det kan man göra. Men hur som helst, är det matcher ikväll i Champions League? Mm. Ja. Grupp A. Mycket kul. Vad tycker du om den? Det här är som... Det här toppar ju Bayern München. Precis. Ja. Ja, det här är ju faktiskt, har ju blivit lite raffligt alltså. För det vi vet är att Manchester United har 4 poäng. Mm. Galatasaray har 5 poäng. Och FC Köpenhamn har 5 poäng. Och ikväll så möts ju Manchester United och Bayern München. Och den matchen måste ju United vinna. Mm. Samtidigt som FCK och Galatasaray inte får vinna sin match. Ja. Utan den måste sluta kryss. Mm. Men om någon av dem vinner så går så är de vidare. Ja, men de kommer ju å andra sidan förmodligen få stryk borta mot Bayern München. Vilka? United. Ja. Mm. Hemma mot Bayern München. Bayern München är hemmalag. Är du säker på det? Nej, förlåt. Jag läste fel sida, helt rätt. Ja. Nej, jag tror ändå att de kommer få stryk där och då kommer de ju åka ut. Ja. Men om de vinner... Men om de vinner så måste det bli kryss i de andra. Just det. Om de vinner så går de vidare i någon turnering. Ja. Mm. Hej. Hej. Hej, Viktor. Jesper är jättesen. Ja. Så då tänker vi att vi gör ett litet så här. Ett litet avstamp. Ja. Ja. Vad tänker du kring grupp A, Viktor? Viktor Enberg, ska vi säga, har kommit in i studion som är en av Sveriges bästa redaktörer normalt sett. Och United-supporter. Så är det ju. Inte en av de bästa United-supporterna. Nej. Nej, men jag ser väl som så att gruppen är körd.
för Uniteds del. Det finns, jag tror inte det finns en chans. Alltså det sämsta som kunde hända United var ju att Bayern åkte på den här torsken i helgen mot Frankfurt. Det tror jag verkligen. Även fast inte de har någonting att spela för i matchen, så finns det väl fortfarande någon heder, och Tuchel har ganska mycket att bevisa ändå, trots allt. Och kan det inte vara så att om det ska bli 12-0 någon gång, alltså att de fortsätter köra, så är det väl mot ett storlag. Man kanske inte gör det mot de här alltså, Mainz. Nej, eller mot liksom de här litauiska mästarna som de ska möta när du får bestämma. Men mot United, då är det plattan i fucking mattan, tror du inte det? Ja, och, det kan nog få... och dessutom har väl inte Bayern förlorat en hemmamatch i Champions League på typ 26 omgångar. Nej. De kryssade ju mot FCK senast, och det FCK var ju första gången de inte vann på. Och det är också dåligt för er. Ja, FCK är asbra. Men dock tycker jag det är väldigt intressant med gruppen, alltså att FCK och Galatasaray gör upp om den här andra platsen. Jag hoppas ju verkligen Köpenhamn tar den. Mm. De borde ju ha vunnit nere i Turkiet den första omgången också, när de hade 2-0 och tappade. Det var väl typ fram till den 86:e minuten eller vad det var. De har ju förtjänade ju 7 poäng på 3 matcher i första, men finns en typ. Ja, exakt. De har ju bara vunnit, de har vunnit en match som ligger ändå 2 i en grupp med Bayern München och Man United i. Och sen hoppas jag att Man United kommer 4 i den här gruppen, som slipper. De, inget Europaspel, ingen Europa League, ingenting. Jag vill inte sitta och titta på fotboll på en torsdag. Nej. Det räcker med det. I hear you. Ja. Du är slippit och du kommer slippa det igen. Ja. Jag kommer slippa Europafotboll under många år framöver. Ja. Ska vi gå till grupp, nästa grupp? Och det är ju grupp F tror jag som spelar idag, va? Men dock ska bara sägas, apropå då den här gruppen, det är ändå den, när ni satt och pratade om att det kommer göras om, att gruppspel aldrig varit så kul i Champions League. Den här gruppen har ju faktiskt gjort att det här gruppspelet levt på ett annat sätt. Den tillsammans med, är det F då som är ditt Dortmund-gruppen? Mm. Vi tar och kikar till grupp F. Där har vi den, ja. Och det är ju Dortmund, PSG, Newcastle och Milan. Här är det jättespännande. Vi kan säga att Dortmund är ju klara. Ja. Kul. Men jag tror att vi blir 2. Men visst. Man vet aldrig. Nej. Ni möter ju PSG som har 7 poäng. Mm. Och om det är så att det är kryss mellan Newcastle och Milan, så är PSG och redan klar. Men om det blir vinst för något i lag, så kommer de upp 8 poäng. Och då blir det väl någon form av mål. Alltså Milan är ju körda, även fast de skulle vinna och PSG tar poäng, med tanke på målskillnaden. Men däremot Newcastle har ju chans på målskillnad om de vinner, samtidigt som PSG då inte vinner sin match. Mm. Eller bara kryssar. Om de kryssar, så har de plus 1 i målskillnad. Newcastle kan få mer om de vinner med mer än ett mål då. Mm. Men är det visst är det målskillnad som går först i UEFA? Och det är inte, jag undrar om det inte är inbördesmöten alltså. Men ja, jag tror ändå PSG på något sätt kommer lösa. Jag tror de kommer slå. Vill vi ha vidare PSG? Jag vill ju inte det. Nej. De kommer ju gå vidare. Jag vill ha vidare Mbappé, för jag är väldigt svag för honom. Eller är det din son som är svag för honom? Nej, det är faktiskt jag. Okay. Men han också. Ja. Men vill du... Alltså, det känns ju verkligen som att Newcastles sports... De har verkligen lyckats med sin sportswashing. Jag tycker verkligen, när jag sitter och kollar på dem i de här Europamatchen, på något sätt blir det att jag vill... Ja. Och det är ju bara ett tecken av att okej, shit, de har faktiskt lyckats med skiten de håller på med. För PSG är ju samma skrot och korn. Och där har man ju verkligen varit anti genom alla år. Sen kanske PSG också... Nu har de ju vänt igen, men PSG gjorde väl också en grej av att de köpte, förlåt för grovt språk, men fittorna. Alltså det var ju helt stört vad osofta spelare de värvade på varje position. Och då är det ju svårt, oavsett sportwashing eller inte, så är det väl oskönt, så är det svårt att sympatisera med det laget. Medan Newcastle har varit en annan värvningsstrategi. Ja, och det är väl precis just därför. Ja. Ja. Plus att Newcastle är från England, det är ju mer sympatiskt land än Frankrike. Eller? Jag har inte hejat på dem så mycket. Men jag har ju hållit med om att när jag sett dem spela i ligan, då har jag tyckt att det var simpelt. Heja har jag aldrig gjort på dem. Nej. Bara för Isaks skull. Ja, och det finns rätt många liksom bra spelare, eller intressanta och mer spännande spelare på något sätt, tycker jag. Mm. Men vad hejar du på andra engelska lag i Europa? Ja, om inte Gnaget eller något svenskt lag är med, så är det ju alltid engelska lag. Okej, okay. Så du vill att det går bra för Arsenal i Champions League? Nej. Nej? Men tillräckligt bra. Alltså det beror på vilka de möter. Okay. Men alltså, du riker öronen på.
Tidigare när de hade Arsène Wenger som tränare så kunde jag undra om någonting. Men nu kan jag faktiskt inte undra om någonting. Nej. Men generellt sett så engelska lag framför franska lag, såklart. Och engelska lag framför tyska lag, såklart. Men det är också, men det är väl de du hatar mest? Vilka? De andra engelska lagen? Ja, fast jag gillar ju engelsmännen bättre än fransmännen. Okej, okay, så det är för supporternas skull. Vilket problematiskt sätt att vara anglofil på det har. Ja. Ja, men eftersom att du säger ju att du vill att det ska gå bra, men sen vill du ändå inte att det ska gå bra. Nej, men alltså, jag hellre att det går bra för Arsenal än PSG. Hur känner du då generellt? Vill du helst att det går sämst för alla andra engelska lag? För jag känner igen det David säger angående svenska lag. Alltså till exempel som i år nu, om man ska sitta och tänka på lagen man håller på, så är det ju bra om de engelska lagen men kom inte går. Med rationella ja, då, jävla algoritmer. Ja, men det här med fem lag i Champions League jo, nästa men, säsong. Man tänker ju inte på det när man ser ett lag spela. Då tänker man ju bara förlora eller vinna. Men jag vill att det ska gå åt helvete för lag som är som kanske Liverpool då, eller kanske Chelsea eller Arsenal. Den typen av lag som man alltid som supporter har tampats med. Men om typ Tottenham är lite tudelat, men om till exempel Newcastle är uppe och svingar, eller om Aston Villa ska spela Champions League, så här, där är det en helt annan grej. Men det är klart, då tycker jag det är charmigt. Eller när Leicester var uppe där, säsongen 17. Men, ja. Alltså, oavsett vad, om United möter något annat lag från Europa, om det är Tyskland eller Frankrike eller Spanien, då håller jag på United i den matchen. Mm. Alltså fullt ut. Och även Arsenal. Enda laget som jag två lag som är väldigt svårt för att känna någon glädje för är ju Tottenham och Leeds. Men övrigt så kan jag nog ganska att det är Ipswich. Lag. Ipswich hatar dem. När de är ute i tydligen så skulle Peter Shilton ha spelat Ipswich. Det är den övergången. Han var klar. Men han sket i att spela. Det är där jag har gått. Tänk om det här också är fel. Vad jobbigt. Ja. Det stämmer ju. Janne Jonsson kollar upp det här. Be Jesper kolla upp när Peter Shilton skulle gå till Ipswich. Ja. Kolla den. Ja, det ska bli. Den är enorm. Det är fan enorm. Han är på stadsbiblioteket nu. Ja, exakt. Kungliga. Kungliga. Vet inte vad som kommer efter B. Ja, fan är nästa bokstav. Men du då, vad håller du på de tyska lagen? Det är så konstigt, för när jag hör er prata som är engelska lag så tänker jag så här, vilket vansinnigt. Men jag känner ju samma. Jag kommer ihåg när Frankfurt tog sig långt i Europa League. Alltså, då satt du där, eller ja. Och blev lite Frankfurt-support. Frankofil. Ja. Ja, lite faktiskt. Och framförallt med svenska lag så är det går inte att förneka. Att när Malmö har varit ute och sånt där. Och de får, alltså, det pirrar, tycker jag. Ja. Ja, men också sen när man drar från sin egen lilla, mer kanske privata sfär till liksom allting som händer där ute. Men så här, bara utifrån vänner man kanske har borta i England som håller på Arsenal eller... Jag unnar ju dem den glädjen. Men väldigt lite de Arsenal-supporter man känner här hemma i Sverige. Och det är där den stora grejen blir runt. Det är väl klart att om Malmö spelar Champions League eller om när Helsingborg var ute och snurrade och mötte Inter på San Siro eller vad det nu kan vara, så vill man ju att det går bra för svenska lag. Jag är absolut inte en sån där som sitter så här, det är dåligt eller hatar de andra, utan det är ju visar vi upp hur jävla bra vi är på fotboll. Man kommer inte dela ett inlägg på sin Instagram över vi gjorde det. Nej. Det är klart man inte kommer göra. Och man kommer ju vara vaksam med vad man gillar och sånt där. Man får ju spela med lite i teatern. Men om ni ska vara ärliga. När du pratar om att det är bra med fem lag. Och när du pratar om att det är för folk som det är kompisar som bor där. Du är glad för deras skull. Är inte det efterhandskonstruktioner för att vidimera varför man känner som man gör? Det är väl bara mage? Ja, dels blir man glad eller blir man inte glad? Men sen började det för mig när jag bodde där. Att då kom jag liksom in i... Alltså man var ute och kollade på Champions League-matcher. Och, men jag har inte bott i Frankfurt. Nej, men för min del så blir det att man... men så jag känner inte att det är någon efterhandskonstruktion för att... Konstruktionen är att jag hejar på engelska lag och svenska lag. Ja, nej, inte alltså, konstruktion, utan du motiverar för dig själv varför. Men egentligen så är det känslor som styr. Ja, nej, men det är det jag säger, 100%. Jag känner ju för England och jag känner för mina polare. Ja. Alltså det är det som är. Men det är absolut inte så att jag öppnar champagnen om när United vinner eller Champions League eller något sånt där. Nej. Absolut inte. Men ändå glad att... Nu visar vi de jävlarna att fotbollen hör hemma på den här ön. Ja, för Champions League är ju lite Eurovision ändå. Alltså. Ja, det är bara Eurovision. Ja.
Det är det vi måste bort från. Vi måste bli lite mer punk, eller hur? Vi måste få in ett jävla lettiskt lag. Ja, men det är ju bara en tidsfråga innan Saudi-gänget är med i Champions League. Och Eurovision. Eurovision. Text och musik. Vem har vi då? Helt obegripligt. Ja, eller inte kanske. Nej, så är det bara någon av alla andra som skriver alla låtar. Just det, att det är Thomas G som kommer fram i det också. Ja. Du, vi ska rulla igenom två grupper till snabbt. Vi börjar med grupp David. Mm. Där vi har Internazionale. Vi har Real Sociedad. Vi har Red Bull Salzburg och Benfica. Ska vi säga, vi har tre lag också. Så någonting, någon jävla konstighet där. Mm, Benfica är en riktig besvikelse den här. Alltså. Ja, det är de ju. Det har varit bra senast år. Den här gruppen är ju död. Mm. Mm. Tyvärr. Mm. Får man säga, det får man säga. Det är bara eller alltså, det är inte helt tema. Död. Ja, men alltså vem som kommer äta. Ja, den är palliativ. Ja. Exakt. Och det förstår inte jag, eller jag kan väl på ett sätt förstå. Det var ju förra omgången Inter, de kryssade till slut borta mot Benfica. Katastrofstart. Ja, men de ställde ju upp med C-laget typ. Och så här, jag förstår väl det för att man hade ju Napoli till helgen, stor match. Och den vann man ju också. Men varför kunde man inte bara åka dit och spela av den, så hade man ju haft fördel nu inför sista omgången, för man vill ju ändå vinna sin grupp. Ja. Nej, nu ska man ju möta Real Sociedad, som ändå, ja, de har ju bättre målskillnad, men ja, jag tycker det är lite märkligt. Mm. Men det kanske är, jag tycker det är intressant, ja, när det funkar, då är det ju en show av tränare som har lyckats lufta laget tillräckligt mycket. Det sliter väl en del att resa och sånt där. Mm. Ja, men det är väl en... All right, grupp B då. Där är det ju Arsenal som toppar den gruppen. PSV på andra platsen. Lens på tredje och Sevilla ligger sist där. Och det är Lens och Sevilla som möts. Och så är det toppa ettan och tvåan PSV mot Arsenal. Så jävligt fin grej i veckan. Jag var ju väldigt svag för Ruud Gullit när han spelade fotboll. Och han verkar ha blivit invald i någon form av PSV Hall of Fame den här veckan. Fint. Vad kul var honom. Ja, väldigt kul. Mm. Känner du till Ruud Gullit? Han var ju Ajax också. Var han det? Eller var han bara PSV och sen till... Milan. Milan. Aha, jag kanske inte minns fel. Vi kan kolla. Så kan ni prata lite fritt kring den här gruppen. Men han var väl i Ipswich i alla fall. Det är han, helt han var klar. Han var... han var klar. Pappret var påskrivet. Mm. Battan klar. Nej, men vilken jävla softgrupp väl för Arsenal. Vilken drömlottning. Ja, och det är roligt att Sevilla fick sitt eget Bonucci. Att de värvade in Sergio Ramos och han kom in och förstör allting. Mm. Är inte det lite känslan? Jo. Bonucci har ju verkligen gått in och punkterat Union Berlin helt och hållet. Ja. Och, ja. Sevilla har sett riktigt keft ut när jag har kollat. Ja, jag ska vara helt ärlig och säga att jag inte tittat as mycket på Sevilla. Nej. Men jag vet, Jesper är ju inte här nu. Men jag tänker att vi kanske ska vi koppla in hans trippel, för det är också lite Champions League i den. Jag tänker att vi kan väl ändå göra ett försök att presentera den. Jag tror man ganska enkelt kan förstå hur han tänker. Vill du tillägga någonting? Lite som Chilton. Ja. Men varför uttalar jag mig? Det är så otroligt onödigt. Vad spelar det för roll? Har jag ingen historia om Feyenoord, PSV, Milan, Sampdoria, Chelsea. Nej, så onödigt. Förlåt. Ja, kör du Jespers trippel gärna? Ja, här är Jespers CL-trippel. Den sträcker ju sig då över idag och imorgon. För eller hur, visste du ju så att gruppen med ditt lag spelar ju imorgon, Robin. Mm, och då kan vi ju tillägga att om man vill bara ha en trippel för idag, då finns ju faktiskt Myggans trippel från igår. Så man kan ju gotta sig enormt. Ja, ja. Men han har ju alltså då, han har ju spikat Bayern München till 2-28 mot Man United. Lite det vi var inne på, att det känns som att det kommer... Kommer ut asfalt. Ja, verkligen. Ah, och det är ju ett bra odds. Man förstår väl att oddset är ganska högt ändå, sett till att de inte har så mycket att spela för. Men ja, jag tycker det hade kunnat bli spelvärt även fast det hade varit 1,60. Alltså, jag blev överraskad över att det var så bra peng. Mm. Jag kommer att, i min egen lilla trippel, så kommer jag lägga på lite mål där också. Oj då. Ja. Sen då har han även PSG rak borta mot Dortmund, eftersom att det är ju verkligen samma läge där. Dortmund, ni är klara och glada. Ingen trodde att Dortmund skulle leda den här gruppen när den lottningen skedde. Och PSG är ju enormt pressade till att vinna. Och hade PSG inte fått den där straffen i förra omgången, så hade Dortmund varit klara ett också. Just det, så är det ju.
Och sen då PSV-seger mot Arsenal. Den tycker jag ändå är lite intressant. Men det är ju precis samma läge. Det är ju verkligen, han har ju en tema på sin trippel här. Han har ju tänkt till. Det är ju de klara lagen som har fokus på annat. Så ja, det är väl, jag tycker det är en bra trippel. Bayern rak, PSG rak och PSV, inte helt rak. Man får alltså insatsen tillbaka vid oavgjort. Just det, och så ska man ju säga att Bayern, där, det klara, där är det klara laget som ska vinna dock. Så är det. 8-20 gångers meten. Det kommer man ganska långt med på Ica Roslagstull. Ja, det gör man. Det här är ett spel, Oddset är ett spel från Svenska Spelsport och Casino AB. Åldersgränsen 18 år, stödlinjen.se om du upplever problem. Och om du är 18 år över, inte har några problem, så kan du rygga spelet på dob.1/oddset. Då har vi det. Fan vad mysigt det ska bli. Jag ska på stand-up ikväll och kolla. Och då kommer jag ha Champions League på en liten... Vart tar du stand-up? Jag ska titta på årets kvinnliga komiker Kirsty Armstrong. På The Baser. Det ska bli jävligt kul. Ja. Och när man... För det ska man göra. Gå och kolla på stand-up och sådär. Jag har aldrig kollat på stand-up. Ja, men det är lite kul. Du har aldrig bjudit in mig. Nej. Blockad. Ja. Jag vill. Vet vad det är också? En del stand-ups. Mm. De har så här stand-ups. Hollywoodlands. De vill inte att folk kommer dit. Nej. Som man känner. Nej. Därför att det blir jobbigt. Eller typ, du är en duktig redaktör, bra innehåll och så här. Han har blivit stressad om du kom dit. Det är det som är grejen. Att så här, undra vad Victor tycker om det här. Är det här tillräckligt starkt? Ja, du vet så. Jag tror inte Robin hade stått på scen och tänkt så. Men fin tanke ändå. Fabbe var och kollade med mig i somras och det gick dåligt. Det var inte alls så kul att möta hans blick det närmaste halvåret efter det. Nej. Så du är helt rätt. Jag håller helt med om den känslan. Mm. Så därför säger jag aldrig till när jag går dit och så klär jag ut mig. Va? Det var då? Ja, verkligen. Det är årstidsbestämt. Okej. Okay. Så om du sitter en tomten och bara, ja, exakt. Tomten sitter där bara. Vem är det är inte någon som är utklädd, för det stämmer ju med årstiden. Vem är det som sitter naken längst bak där? Ja. Det är ju sommaren då. Helt vanlig sommarman. Kan man vara näcken då, eller? Ja. Kallas det för det? Så är det, om man har fiol. Vem är den nakna mannen med fiol som sitter längst bak? Du, jag vet inte vad... Ska vi ta en paus? Och sen när vi kommer tillbaka så har vi Svea Sigmund här. Och hon ska bli Sigmunds... hon ska ju bli, hon har ju blivit, eller är ju Sveriges nyaste supporter. Och har fått ett SM-guld direkt. Vi ska se hur det är med henne. Plus att hon har hittat en ny hobby på sidan om, som jag har hört om. Vi är strax tillbaka. Hej och välkomna till världens kortaste gameshow med frågor om Europas bästa fotbollsligor. Och här är frågan. Där är tiden ute. Så är det. Den som vet mest vinner mest. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt. Det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor? Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Jesper Hoffman är på gång. Går ryktena. Senast sedd på Lidingöbron tydligen. Gåendes med sin cykel. Robin Berglund är på gång in. David Fjell heter jag. Och nu har vi alltså fått besök utav en människa som den 13 september 2023 valde Svea Sigmund MFF som sitt lag. Innan den dagen visste hon ingenting om fotboll. Inte hur många spelare som är på planen. Inte hur själva poängräkningen gick till. Eller att det fanns en tabell att hålla koll på. Alltså ingenting hade hon koll på. Jag säger det igen. Ingenting. Nu har hon vunnit sitt första guld. Och är bundis med Taha Alis pappa.
Dessutom brukar hon sitta på ställen och titta på matcher och då kommer folk fram. Och även på gatan så kommer folk fram och säger hej till Sveriges nyaste fotbollssupporter. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Hur har livet varit som fotbollssupporter? Ja, men väldigt bra. Jag känner att jag kunde nog inte fått en bättre start. Att Malmö vinner guld just när jag kommer in. Det är fantastiskt. Ja, det både jag och Robin har funderat lite grann på, det är ju hur du lyckas undvika fotboll under så många år. Ja, men alltså, det är lite konstigt. Det är två saker som jag skulle säga att jag undvikit hela mitt liv. Det ena är sport och det andra är matlagning. Ja. Och jag lever och frodas, så jag tänker att det har funkat. Men det är egentligen jag en person som är så här, mer att jag kastar mig in i liksom, jag vill veta saker om allt möjligt. Men det har varit ganska lätt att ducka det här. Man är bara liksom bitter så fort det kommer på. Så tröttnar folk på att man ska kolla på det tillsammans. Mm. Men sen så nu när du har kommit in i det, känner du att du borde ha gjort det tidigare? Alltså både och, för jag har ju inte riktigt känt att jag har saknat det. Men jag kan ändå också tycka, för att Stockholm tycker inte jag är en stad som är så jättebra på gemenskap. Mm. Och det har jag ändå tänkt på, att sport är ju väldigt förenande. Och kanske hade jag upplevt det annorlunda om jag hade... Nu, även om det är Malmö då. Alltså även om jag då hade hittat det tidigare, så kanske jag hade känt att en större gemenskap med andra på ett liksom större sätt. Ja, det, precis. Det blir lite eftersom du är... Du hejar inte på något av stadens lag. Då hade du ju kunnat... förlåt, lång utläggning. Men nej. Du har hittat ett litet gäng som du har kollat fotboll med. Malmö-supportrar, folk som är inflyttade liksom. Men annars tänker jag som du säger. Om man bor i Norrköping och hejar på Norrköping. Då blir det ju att när det är matchstad, då tror jag att... hela staden är med på något sätt. Och då får man en till dimension. Mm. Stockholm har ju inte riktigt det heller, när vi har så många lag och när vi, som du också saknar, en generell gemenskap. Så att du har ju faktiskt fått gå en liten omväg också, så du får inte hela kakan. Nej. Vilket hedrar det att du ändå är kvar. Tack så jättemycket, tycker jag också. Jonathan Unge hävdar ju att folk, alltså just att Malmö har tagit inspiration från, alltså staden Malmö och runt sitt lag har tagit inspiration från 30-talets Tyskland. Mm. Det hänger liksom ja, med vepor med deras med, ja, MFF och flaggor och alltså man klär hela staden i himmelsblått så där. Gillar du det? Nu var nazism för exakt. Ja, men det var ju bara en bonus att det var mer liksom egentligen därför jag valde Malmö som det var via nazismen som jag var närvarande. Men det är jättefint att stan kläs in i blått. Mm. Och jag, det är ju precis som du sa, jag bor ju inte i Malmö, men jag är ju där ganska ofta eftersom jag är lite skåning. Så då tänker jag att jag ändå liksom, nu kommer jag ju se stan på ett helt nytt sätt. Mm. Just det. Precis, och äntligen får du utdelning med att det här rycket du har i högerarmen, att det funkar i alla sammanhang där nere. Okay. Men du, förra gången du var här så fick du välja lite olika lag. Har du varit här förut? Ja. Aha, då var inte jag här. Nej. För jag har inte träffat dig i det här sammanhanget. Men jag tror vi har pratat på länk. Men i fyra gånger. Ja. Så det vet jag. Men jag tänkte att jag inte sätta dig i fysisk form i fotbollssammanhang. Och ingen är gladare än du. Nej. Två gånger har jag varit här. Och fått sitta på de här stolarna. Okay. Ska vi kolla på det, Viktor, som nu har lämnat oss. Hur det såg ut när Svea var här. Jag tror att vi har... Nej, okej. Okay. Jag tror att hon fick välja då. Då var det så här, Djurgården då, det var fula färger. Mm. IFK Norrköping, där vet vi inte riktigt varför du plockar bort det. De bara försvann bort. Ja, det är de. Sirius, där tyckte du att det var fint namn. Jag vet också att du tyckte de hade fina tröjor. Mm. Men du tyckte att de var för dåliga. Nej, det var att de var för få. Ja, de var för få. Det var för få. Jag ville ha en stor gemenskap. Ja. Nej, det var BP som var för få. Aha, okay. För de tyckte de var fina. Ja. Men de var närmsta sörjande. Och du kunde inte börja sörja. Nej, precis. Är det här urvalsprocessen till varför det blev Malmö? Ja. Okej. Och sen så Malmö då, skåning och du gillar gräs. Alltså att det spelas på gräs. Ja. Det jag fick veta var att de hade pengar och gräs. Och jag sa att vi har hittat vårt lag. Exakt. Det var svensk fotboll Snoop Dogg. Ja, exakt. Jävla roligt var för en vecka sedan när han gick ut och sa att han skulle sluta röka. Ja. Och folk gick på det. Ja. Och var det ett skämt? Ja. PR-stunt. Ja, han gjorde ju reklam för någonting. Alltså, det var ju någon sån PR-grej. Aha. Och så att jag lyssnade på något P3-program. Då är det någon som sitter och väldigt svår och pratar om vad det här ger för signaler till cannabisrökningen och allt möjligt. Och sen dagen efter bara, det var bara ett stunt. Vet du vilka signaler det inte ger? Exakt. Röksignaler. Exakt. Men det blev i alla fall Malmö.
och det blev guld direkt. Känner du att kärleken till laget växte i med guldet och framgångarna vi fick uppleva? Alltså 100%. Det var enormt stor kärlek som startade. Och de blev ännu större vid guldet, verkligen. Mm. Jag kände också att det är ju inte helt... Liksom, jag kan ju inte säga att det är kanske på grund av mitt supporterskap också som det gick så bra. Nej, det har inget med det. Jag skulle säga att med Tali så är det ju en helt enorm resa han har gjort sen du började hålla på honom och fått honom som favoritspelare. Mm. Han har blivit uttagen till landslaget nu också. Är det så? Ja, klart att han har. Till januari-turnén. Han är. Så nu har han ju spelat i futsal-landslaget och det riktiga landslaget. Vet du vad futsal är för någonting? Förlåt? Vet du vad futsal är för någonting? Rosigt, jag har ingen aning. Nej. Men det jag trodde länge att det var det här när man körde med... Det heter fosball. Fosball, ja. Mm. Det är sån här som är krogen. Men futsal är en typ av inomhusfotboll. 4-4 och en målvakt. Okej, behöver vi hålla på det också nu? Nej. Nej. Ja. Men tror du, om du ser det utifrån, om ni hade rykt på mållinjen? Under guldmatchen? Ja, eller matchen innan, när det var ännu närmare på ett sätt. Tror du att det hade varit bättre för ditt supporterskap ut längre perspektiv? För att det behåller ju moroten på något sätt. Det är inte alltid bra att få belöningen fort. Tror du kan du bara bli besviken sen? Nej, jag är väldigt mycket sån som vill ha belöningen innan jag har gjort någonting. Det är så jag alltid varit faktiskt. Ja. Ibland så tänker jag så här, men om jag klarar det här då får jag en belöning. Men så inser jag att när jag redan har börjat tänka på belöningen då vill jag ha den direkt. Mm. Och sen så får vi hoppas att jag jobbar på ändå. Så jag tycker det här det går helt i linje med vem jag är. Bra. Det blev ju guld första säsongen för dig. Och det är ganska ovanligt att man får uppleva det första säsongen. För mig... så har jag bara fått uppleva 4 guld totalt sett sen jag började hålla på AIK. Mm. Du har fått uppleva 5 guld med Dortmund tror jag. Mm. Men de har bara tagit 8 totalt. Men när AIK tog sitt första 92 som jag fick uppleva. Då hade det gått 55 år innan det som var precis innan det. Skulle du orka vänta så länge på Malmö? 100%. För ett guld? Nu är jag ett med dem. Kommer aldrig svika dem. Ja, men det är härligt att höra. Det som är skönt dock är att jag kommer inte behöva vänta 55 år. Jag får vänta lite mindre än ett år. Men, men jag fattar att ni har gått igenom sådana kamper. Blev det någon 5 år? Det är magiskt. Man förstår också glädjen där nere på Malmö stadion. Mm. Rolig historia runt det hela var ju att det var ju ganska spralligt i AIK inför matchen då, borta på Malmö stadion. Första chansen, alltså första guld att vinna då på 55 år. De behövde bara vinna den här matchen. Och då var det 2 tränare då, Thomas Lyt och Tommy Söderberg som då var huvudtränare för A-laget. Och de sa ju inför matchen, som alla tränare säger, som är så sjukt, att det är inget speciellt idag. Det är en helt vanlig match. Mm. Det är ju såklart inte en vanlig match, men de gör ju allt för att rutinerna ska vara detsamma. Mm. Men då han som är lagkapten, Björn Kindlund, när de går ut, alltså alla grejer ska göras normalt så att de ska värva upp på samma sätt. Vi ska inte ändra på någonting och så vidare. Mm. Så kommer de ut på plan, då ser de lagkaptenen springer uppe på mittlinjen fram och tillbaka och gör så här. Och Söderberg och sträcker upp dem. Och Lyt och Söderberg, så vad fan håller han på med? Liksom så här, det här brukar vi inte hålla på med. Så de skriker till honom så bara, Björn, vad håller du på med? Jaha, nej, jag övar på att lyfta pokalen bara. Och det blev ju helt fel. Ja. Men, så kan det vara. Du, Svea, du har ju fått i uppgift att lista dina 3 bästa saker med att vara supporter och dina 3 sämsta saker med att vara supporter. Ska vi börja med, som utvecklingssamtalet, att vi börjar med de 3 sämsta? Ja, jag kan säga, jag har fler än 3. Ja. vill du börja med de 3 sämsta? Ja. Okej. De 3 sämsta är, första, att jag inte har fått en tröja av er. Ja, det är dåligt. Andra är att jag inte har fått en halsduk. Dåligt. Tredje är att jag inte fått en kopp. Malmö kopp. Fjärde är att jag inte fått en sån hoodie tjock tröja med Malmö guld grejen på. Den vita? Nej, mörkblå, och sen så är det någon sånt märke här. Okay. Och sen att jag inte har fått ett årskort. Och sen sjätte är att ni inte fattar en hint på fotbollsmorgon. Hintar fattar jag, men jag rattar inte kontot. Ni har inte hintat till mig. Kolla på han som sitter där nere. Det är hans fel. Hans fel. Att hon vill ha prylar tydligen. Ja. Eller är det du menar? Ja. Precis. Ja. Jag tog dem för att de har pengar och nu vill jag ha mina saker. Som jag blev lovad av er. Ja.
Det... Och jag kan säga att jag vet ju inte nu, men jag är väldigt säker på att du skulle ha väldigt mycket ursäkter här. Mm. Därför så har jag nämligen spelat in från första gången alla tillfällen när du säger. Och här ska ju vi sponsra med en tröja, och en tröja kan ju vi hjälpa med. Årskort måste man ha. Det viktigaste är alla de här gångerna. Och jag har skickat dem till min nya mentor. Och jag kommer skicka dem till dig också. Och eventuellt lägga upp dem. Så att det finns liksom ingenting att backa ut från nu. Nej, det måste vi ta tag i. Mm. Men då får du prata med den som är ansvarig för fotbollsmorgon. Och vem är det? Just nu är det Otto. Är det verkligen så? Inte du. Men... Ja, verkligen. 100% Det är liksom... Ja, det här måste vi ta. Ta de bästa grejerna nu. Okej, de bästa grejerna. Jag trodde du sa vi tar de bästa grejerna som vi vill ha. De ska också ta. Okej, första... Att jag har blivit bästis med Taha Alis pappa. Mm. Det är stort. Det är stort. Alltså, nu höll jag på att slå här, men nu är det bara så här. Jag kan ta en klapp. Ja. Ja, men den kramen som jag fick av honom, herregud. Den finns på bild. Den finns på bild. Episkt var det. Ja. Att jag bor så himla nära Malmös supporterbar i Stockholm. Mm. Är också så jävla bra. Mm. Kan bara trälla ner där. Framförallt krypa hem. Exakt, ja. Det också. Att Malmö vinner guld så fort jag kommer in. Mm. Det är ju ändå, det är inte en slump. Och sen en annan grej är att min kusin som är Malmö FF och har tränat ungdom Malmö FF och tränat han som är lagkapten Pontus, vad heter han? Ja. Han har inte svarat när jag skrivit till honom på Facebook på ungefär 15 år. Han svarade inte ens när jag beklagade att hans pappa, det vill säga min morbror, dog. När jag frågade honom om han var på matchen svarade han 0,2 sekunder fick jag ett svar. Det, alltså, och han var på någon utbildning på jobbet, så det var inte som att han var helt tillgänglig. Aldrig fått så snabb respons av någon någonsin. Du ser, fotbollen förenar på ett sätt. Ja. Även splittrade familjer. Bland det mörkaste jag hör. Hur är det mörkt? Det är ju en solskenshistoria. Ja, det var härligt att ni har att familjebanden är så starka. Vad härligt. Ja. Ja, det var bra. Ja, det var kul. Men så här är det. Jag tycker att när David har gett dig ett lillfinger och du tar hela handen, det respekterar jag. Mm. Men jag tror att det kommer se illa supporterskapet, din prylmani här. Att du ska ha och ha så mycket. Vadå ha och ha? Ja. Grejen är att jag behövde inte ha så mycket, men nu har jag fått så lite, så därför vill jag ha mer. Ja, men det är bra. Ja, jag fattar. Vad är vem kommer inte se bra ut för? Nej, men de på läktarna som häller mynt i tifokopparna och som lägger alla sina besparingar på klubben och som inte får någonting. Mm. Så tror jag att det kanske i dessa influencertider så kanske det ser girigt ut. Du ser på dina saker. Men jag ser inte... Men det är en kamp du tar. Ja, verkligen. Jag ser dem. Inte som att det är ett problem så länge jag får mina saker. Nej, jag lovar att det där är en kulle som Svea är beredd att dö på. Och jag tror att jag är på Sveas sida. Tack. Men jag vet när folk med balaklava kanske inte är så resoliga. Nej. Just det, balaklava vill jag också. Så, man vill listan klar. Hörru, du har ju fått en ny mentor. Det gick inte som vi hade hoppats på, men din första mentor. Behöver kanske inte hänga ut honom. Men den kan ha varit den sämsta mentorn jag någonsin har varit i kontakt med. Ja. Mm. Men den nya mentorn är ju en gammal landslagsspelare. Va? Marcus Albeck. Jaha, visste du gud, det? Jag trodde det var Otto eller David. Ja, tänkte jag, har jag haft kontakt med en kändis? Och så. Ja, nej. Kunde jag, skulle jag, ja, exakt, Marcus Albeck. Ja, kanonmentor. Mm. Vilken jävla kille. Ja. Man, kanske man säger. Ja, han är väl lite. Pojke, kanske. Ja. Men han har ju, liksom, det är Örgryte som är hans grej. Försökte han få över det till Örgryte istället? Nej, han respekterade helt och hållet att jag hade valt Malmö. Det är bra. Ja, imponerande. Vad är det han har som Fabbe saknar förutom uppenbara närvaron då? Ja, närvaro i första. Mm. Värme och kärlek. Engagemang. Mm. Uppföljning. Mm. Landslagsmeriter. Humor. Humor. Men det är väl kanske primärt dem, så finns det ju många fler grejer. Ja. Oerhörd Fabbe-slakt. Ja, just humoren där. Så kan det vara. Värme och kärlek också. Ja. Det, så här är, vi börjar närma oss slutet på det här, men vi ska hinna med en grej, därför att under tiden som Svea har gått och blivit nyfrälst, ska vi säga frälst, när det gäller Malmö, så har gått och blivit frälst, får man säga, en annan del utav liksom vad man kan göra här i livet. Mm. Den skapande delen. Mm. Berätta, för du har ju med dig en grej som har blivit känd på sociala medier, får man ändå säga. Den ska få på sig sina vingar också.
Precis, när fotboll, när Malmö vann guld och det är ändå ganska lång tid att vänta tills nästa, så kände jag att jag måste ju hitta någonting annat att göra med den väntan. Så jag håller på att skapa den här totempålen. Mm. Den är inte klar än. Nej. Vad är det som är kvar? Örnansiktet är inte klart. Här ska bli en glad katt. Okej. Okay. Den här är ganska så glad. Men jag gjorde honom glad. Jag tror att den ska bli mer neutral igen. Det blir liksom inte som att man tar den på allvar. Annars. Målar man de här sen eller? Nej, jag tror nog att bara jag ska olja in den. Mm. Hur hittar man totempålvärlden? Den hittar mig. Den hittar en. Hur? Ja, men det är bara precis som att det blev att Malmö kom till mig, så kom det här till mig. Det jag kan inte beskriva på ett annat sätt. Åker man till någon studio för att göra det, eller är det någonting man kan göra hemma med fördel? Ja, men i både och. Jag har sandpapper hemma, så sandpapper lite. Men jag går till en täljträff. Och där täljer vi tillsammans. Nyordlistan på täljträff. Ta mig lite lugnt. En täljträff. Ja. En täljträff. Känner folk varandra på den här träffen sen innan? Det tror jag inte. Det var väldigt märklig stämning när jag gick in där första gången. Det satt några pensionärer, några lite äldre än mig, kanske din ålder. Och sen satt också typ en 14-åring. Det är helt enormt. En 14-åring och täljde väldigt argt. Alltså en sån som har sån här snedlugg som hänger så här och tittade på mig så här. Jag gick in utan att säga något. När jag bara, hej, hej. Alltså vet, bara släpper mig inte med blicken, fortsätter tälja argt. Jag bara, okej, jag hjälper mig själv till knivarna. Var är det här någonstans? Det är i stan. Jag vill inte avslöja för mycket, för jag vill inte att någon annan ska dyka upp och ta alla stolarna. Nej, men vilken stadsdel typ? En stadsdel som inte är så långt från mig. Fattar. Mm. Okej. Okay. Alltså, jag sitter på Coca-Cola. Men sitter folk, alltså så här, hur anmäler man sig? Hur går det till? Finns det någon ledare? Någon som ansvarar för det? 14-åringen låter som att kommunen skickade dit. Ja. 100%. Du måste ha någonting att göra på eftermiddagen. Gå till helgen, jävel. Du får rakt kniv, ja. Ja, precis. När man dyker upp och det finns typ en ledare. Det var lite oklart. Jag har bett nog alla där inne om hjälp. Jag är en sån som avbryter andras arbete för att få hjälp med mina grejer. Att säga hur man ska spänna fast, när man ska hyvla, om man ska, vad man än ska göra. Och folk är väldigt hjälpsamma. Mm. Och hur lång tid tar det att göra en totempåle? Ja, men det kommer nog ändå ta kanske 3 träffar till, skulle jag säga. Och en träff en timme eller en helg? Den är 3 timmar. Oj. Vilket jag upptäckte att jag trodde att det började klockan 6. Men jag trodde att det började klockan 7. Så jag insåg att jag har ju varit typ en timme sen varje gång. Eller ännu mer. Men det är lite linje med vem jag är. Blicken från den 14-åriga killen som sitter där. När du kommer in en timme för sent. Tjena. De bara kommer in här och stör dem utan vi är in ett flow. Men så att lyssnarna vet att över så har du då, är det en dödskalle? Ja. Och sen är det den här örnen. Mm. Och det här tredje så ska det bli en glad katt. Är det skrivet i sten eller kan det bli Pontus Jansson? Det kan absolut bli Pontus Jansson. Har inte det varit en fin cirkelslutning? Och skicka den där till honom. Hon vill ju ha och ha, hon vill ju inte ge och ge. Nej, jag fattar. Alltså det här är en första, den kommer hamna på utställning. Sen kommer jag kunna göra fler eftersom jag förstår att folk kommer fråga efter oss här. Det har redan börjat hända. Och då, när jag gör fler, då kommer jag ju kunna göra en. Där det kanske är då någonting Pontus Jansson. Mm. Hela Ali-släkten. Hade varit så jävla ballt. Mm. Pappa Ali, ta Ali, Pontus Jansson. Svea som omfamnar. Ja. Men förlåt om jag bryter manus här då. Nej, det gör du aldrig. Men det är mycket prat om Malmö FF. Mm. Har du liksom fått en bredare förståelse för fotbollen i stort? Och har du förstått den internationella eller landslagsfotbollen mer genom det här? Har du gett annan fotbollskunskap? Ingen. Nej. Men det är jag ju öppen för utveckling inom det. Nej, det skulle jag inte säga. Jag har inte heller följt det internationellt eller landslaget, om det är det som man ska kolla på nu. Nej, jag pausade efter. Men finns det ett intresse, eller så här, när du sitter och kollar nyheterna till exempel och dyker upp en fotbollsgrej, har du helt plötsligt börjat notera dem på ett annat sätt än innan? Ja, lite så faktiskt. Alltså, innan var det verkligen att det bara så helt. Jag tittade inte ens på det. Men nu så skulle jag absolut reagera, speciellt om det var någonting med Malmö FF. Men grejen är med varför jag ska ha alla de här sakerna. Alltså det är inte för att jag är girig, det är för att... Vi spelar ju in. Det är också för att jag är girig. Och det är för att jag blev lovad det här för att... För jag känner så här, just nu så bär jag liksom väldigt mycket av mitt fotbollsintresse på mina axlar. Och jag fick information om att jag skulle komma in i en fotbollsfamn. Mm. Och ni gav mig en mentor som var så där.
Och då känner jag att det finns lite, alltså, det finns sår som behöver läkas. Ja, ja. Och de läks med saker. Ja, jo, det har man ju lärt sig. Inga konstigheter. Men som sagt, Ta Ali är då uttagen i landslaget. Det skulle kanske kunna vara din väg in i landslaget. Ja, sant. Sen är det ju inte, det är inte VM direkt. Det kommer det inte vara på 58 år. Nej. Nej. Men det är ändå stort att han är med. Ja, vi skickar lite tv-tid när du kan eventuellt se honom ta på sig den gula tröjan också. Ja, det låter bra. Nu lovade jag någonting. Det får du göra. Ja. Kul att jag ska få en gul tröja också. Men vad heter det? När är det? Liten till din dödskall. Ja, exakt. Nej, du sa att det är inte VM direkt. Nej, Sverige är ju ett av världens absolut sämsta landslag helt plötsligt. Så vi kommer att spela något som heter januari-turnén. Det gör vi sig alltid. Jo, men det är det som jag refererar till nu. Så det är det kul vi får nu. Där vi då ska möta, vad jag gissar, är Salomonöarna och Estland. Jag tror det är en match. Till och med det. Wow, vilka. Och det är ingenting på spel. Nej, okej. Okay. Däremot så, vad jag funderar på? Du pratar landslaget där och Ta Ali som spelar. Jag återkommer till det. Det går fint. Ja, lite. Jo, nu kommer jag på. Ni har ju en som gör jättesuccé som alla i Malmö är jättestolta över. Och svensk fotboll står ju liksom och jublar. Alla gör det. Hugo Larsson. Det är eran kille. Han spelar numera i Frankfurt. Lämnade i somras för Malmö och gick till Frankfurt. Och är precis så bra som helst. Och nästan alla som jag känner, som jag pratat med om det här som håller på Malmö. De är ju så här, ja, men som vi AIK har varit runt Isak. Mm. Stoltheten vet ju inga gränser. Nej. Det är en häftig grej. Precis. Så det är en sån, Hugo Larsson måste du börja följa. Namn att lägga på minnet. Ja, han kommer bli the shit i känslan. I visst, svensk du fotboll. Hoppade på efter sommar? Eller? Ja, ja. September tror jag. Ja, då har han lämnat precis. Men det kommer bli kul då när du hoppar på i vår. Då kommer du få en egen Hugo Larsson. Om det är en annan AC eller vem det, jag vem kan nu är. Det. Om han är kvar. Det kommer dyka upp någon ny liksom. Som flyttar utomlands och gör succé. Så kommer du känna, det här är min kille liksom. Verkligen. Ska man följa honom i olika länder och du vet så här. En rolig grej som när man då kanske blir lite mer i, liksom investerad i supportskapet. Då brukar folk åka och kolla på sin gamla spelare i sin nya miljö liksom så här. Men då kanske nästa, Frankfurt, är det underskattad stad eller överskattad? Det vet jag faktiskt inte. För att det är ju väldigt mycket banking och det är ju deras finansiella huvudstad och så vidare. Så att det kanske finns roligare städer att åka till än just Frankfurt när han byter klubb. Men då är det en sån grej man måste göra. Och så vi har varit i 50 länder så resandet är ingen som stoppar henne. Nej, jag vet. Vad jag vet så sitter hon också och markerar alla länder hon har varit i. Mm. Och har en ambition att besöka alla världens länder. Ja. Hur går det med den? Ja, men det finns ju ett gäng kvar. Nå, no, fan. 145 typ. Men, eller lite mer. Men någonting så. Nu menar jag ändå klarat av 50 länder. Så det är ganska många. Är det någon spelare som ska till Fiji så hade det varit kanon och kanske bli sponsrad av Fotbollsmorgon att få åka dit. Men det är väl någon Nanasi då? Det blir Nanasi. Hoppas att han går till Fiji. Eller några av de som ändå har dragit. Jag tänker eller Sean Sabatkar som kanske får. Som ändå han är i ingen Malmö-koppling. Nej, men han är ändå i Thailand. Ja, alltså vet, en svensk bara så. Som kan dra dit. Knutsson. Han som har varit. Någon som är dålig. Alltså med ja, du tänker sån. Och Knudsen. Alltså. Någon dålig Malmö-spelare som måste vidare här i livet. Mm. Ja, men Fidje, det känns som att de inte åker dit. Men vem gör det då? Jag hade gjort det. Ja. Alltså, om någon har lagt ett kontrakt framför mig och sagt så här. Antingen så får du spela i Polen. Mm. En ganska bra liga. Eller Fidje. Mm. Fidje alla dagar i veckan. Ja. Mm. Nej, men jag hoppas att någon tar Fiji så att du får åka dit och hälsa på. Ja, då kommer jag få på att någon bjuder dig på det. Ja, men fan vad kul. Ja, det säger Ja, vi ser fram emot och det. Är så, det. Och du kommer få en hatt. Ja, en stråhatt. Mm. Ja. Och det innebär att... Den här kommer vara glad då. Vill du ha ett extra flygsätet till honom också? Den på Fiji i och för sig kan göra succé. Ja. Håller inte dem på med en massa konstiga tankar? Vad säger du? Eller så är det stötande. Stötande. Får vända. Du, vad kul att du kommer jobba gagefritt under en tid framöver nu för att få ihop den här jävla resan. Det ska bli riktigt nice. Men det hänger alltid på att Jonas Knutsen eller Knutsson går till Fiji. Så jag känner mig ganska trygg att det inte kommer behöva gå. Eller någon svensk spelare. Någon svensk spelare. Men ingen kommer gå dit. Nej, men ändå. Okej, det måste vara någon som har Malmö-koppling. Ja. Alltså koppling till Malmö. Ja. Det går alltid att hitta. Då får du resan din.
För det här med sju steg till eller från och vad det nu är, att alla har någon connection, ja. Så åker du ju dit på den här. Men jag börjar ta fram nålar för att snart pricka in fidget på Börja med den här knudsen och se hans olika släktband. Jag tar fram täljkniven som min 14-åring, som 14-åringen. Och, ja, och sitter och blänger. Ja, funderar över mitt liv. Du, vad härligt att ha dig med, Svea. Du får gärna komma med, vara med flera gånger på plats, såklart. Och snart så måste du ju också börja föra försäsongen. Nu har de ju uppehåll i Malmö. Mm. Som är på semester. Men de drar igång snart. Mm. Det blir spännande. Då kanske jag är på Fiji. Just det. Ja, med Knutsson. Han är själv osäker. Tusen tack. Svinkul att vara här. Ja, och vi är strax tillbaka. Då får vi besöket av Oliver Ingrosso. Ja, väldigt härligt. Så ytterligare då en i familjen som kommer fram i, liksom i rampljuset. Mm. Nu med en kokbok. De verkar gilla sin mat i den här familjen. Ja, vem gör inte det? Ja, jag... Jag gillar mat, jag gillar bara inte lagren. Ja, exakt. Men har du varit nära och fingrat på en kokbok? Ja, men inte göra en utan att köpa en. Ja. Jag har varit nära att köpa en. Mm. Och det flikar du med då. Men jag var nära att fingra på en, sa han ju. Det har jag gjort. Jag har gått i olika bokaffärer och tänkt, inte den här gången. Varför blev det inte ett köp? Det är för tungt att bära hem. Ja, Du, vad härligt. Det blir ju mycket med min gross. Det finns mycket att prata om. Vad är bäst till exempel? En carbonara eller vongole? Wow. Till exempel. Mm. Sådana saker vi ska reda ut här i fotbollsmorgon när vi är tillbaka om några minuter bara. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, för det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor? Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Ja. Dagens andra gäst kan snurra skivor. Han kan sin pasta och macka. Han tillhör Sveriges kändaste familj. Han hatar inte fotboll och han har blivit medbok. Varmt välkommen säger vi till dig, Oliver Ingrosso. Tack så mycket. Hörru du, viktigaste frågan vi ställer till alla som dyker upp här som vi inte har haft besök på innan. Det är ju relationen till fotbollen. Nu avslöjar jag lite grann här med tröjan. Ja. Berätta. Nej, men jag har väl gillat fotboll ända sedan jag var liten. Sen tror jag ett ännu större intresse, liksom, jag har alltid följt italienska landslaget. Men ett ännu större intresse för fotboll kommer fram vid runt 2008, 9, 10 ungefär tror jag. När det blev mer slaviskt följande och typ liksom... Flickvän blev sur för att det enda man gjorde var att kolla fotboll typ hela tiden. Men annars så, det, alltså 90-talet, min första, pratade om det här ute innan också. Min första fotbollskärlek var Roberto Baggio, till exempel. Och så gick det över till Del Piero. Och ja, tack så mycket. Är det kanske den finaste fotbollsspelaren som någonsin har kommit fram? Del Piero? Ja, ja, nu är jag uppenbarligen extremt kär i italiensk fotboll. Men jag skulle säga att Totti, Maldini och Del Piero håller väl i viss mån samma klass där uppe. Och ja, Buffon också måste jag lägga till. Måste man ta in Totti i det? Eller är han mer legendarisk för att han var i Roma? Han hade ju sin höjd. Ja. Men, Jo, men vadå? Grejen att han fortfarande var kvar i Roma, även fast erbjudandet Real Madrid och hela grejen, han var ju typ klar för Real Madrid. Mm-hmm. Och ändå valde att stanna. Alltså, jag tycker det är nog fint med det där. Ja, det är, som alla andra säger också, att det finns ju, det existerar ju inte längre. Liksom. Vad kommer till, det är som Maldini på ryggen, antar jag? Ja, 96. 96, nej. Men för det är... glöm helst bort det till EM. Ja, så är det. Det gör inte jag. Nej. Men du har ju liksom det riktiga batcha på axlarna och sånt där. Är det något...
är den från då och sånt där? Eller är den nej, det tror jag absolut inte. Nej. Jag köpte den alltså, i somras eller innan sommaren på Etsy. Ja. Alltså det är nog garanterat ingen original tröja. Nej, just det. Tips är ju att fortsätta inte dra vart du har köpt den utan säg ja. Alltså det är original. Man kommer ärlighet komma längst på. Ah, det vet du fan alltså. Kolla på Robin. men du helt otroligt. I somras så drogs din familj in i en intressant fotbollsbeef. Det var ju allsång på Skansen. Alltså det här har jag, nu får du berätta för mig första gången också. Jag har ingen koll på det, men fortsätt. Ja. Mm. Så här var det, att Sara Larsson var på allsång. Mm-hmm. Och så sjöng de den här Sareks låt Genom eld och vatten. Mm-hmm. Känner du till den? Ja, det tror jag nog. Mm. Jag älskar dig, ja, ditt hjärta att sluta slå. Ja. Mm. Och så sjöng hon Och vi hatar AIK. Mm-hmm. På genrepen. Mm-hmm. Pernilla, och det gillade inte morsan? Nej. Nej. Pernilla tog inte det här bra. Hon kände hon att, henne. Ja. Så då kom de tillbaka nästa vecka med Sara Larsson. Nej, så sen när de körde själva programmet. Då var ju Pernilla tvungen att liksom markera färg. Så då när det kom till refrängen. Då sjöng Pernilla. Och vi älskar AIK. Mm. Och det blev jag väldigt glad över. Så hon var ju med här dagen efter. Jag hörde det precis, jag visste inte om det heller. Nej, nej, du måste ha koll på morsan. Vet du. Hon gör för mycket grejer för att hålla koll på, kan jag säga. Hon gifte sig, ska få snubben i hus. Giftermålet var jag dock på, så det glömde jag inte. Ja, var det bra? Det var jävligt trevligt. Det var litet och alltså intimt. Och liksom... Närmsta 200... Nej, det är lätt att se det så. Det gick inte att hålla sig från att Vagens Värld skulle filma hela grejen oavsett vad. Men det var väldigt... alltså jag tror inte det kan ha varit mer än 20-25 personer. Oj. Ja. Det var bra. Men du, och du var ju bara släkt... det var ju bara familj. Ja. Typ. Nej, men det var bara familj. Det var... Ja, det var två vänner till mamma. Ja. Men du, om du hade fått micken under haken där. Ja, vad hade du skrikit? Och alltså, måste jag ta allsvenskan då? Ja, alltså, och vi älskar. Jag har inget intresse för allsvenskan för 5 år. Och vi är neutral inför AIK, hade du skrikit då? Ja, men alltså... Sebbe gnagare, alltså ja, men kusinen. Ja, Emilio gnagare, också kusin. Alltså, det visste jag inte ens. Ja, men hela familjen är ju, på grund av morfar, är ju till exempel AIK-are. Jag pratar också om det här. Under pistolhot så får jag väl på något sätt säga Djurgården. Men det är bara för att jag är uppvuxen på Östermalm. Ah, okay. Men alltså, jag kunde inte bry mig mindre, höll jag på att säga. Jag har inte det intresset för allsvenskan för 5 år. Som en riktig djurgårdare helt enkelt. Ja. Kanske, ja. Fake supporter, 100%. Ja. Däremot, om det är någonting annat så är det väl... Och det här brukar man också få skit för i Sverige. Så är det Juventus som jag hejar på. Till exempel. Vilket är fruktansvärt idag. Nej, vi går ju bra nu. Det går bra, men det är ju, alltså jag kollar ju varenda match som jag kan följa. Så jag kollar ju typ 80% av matcherna varje år. Men det är ju inte kul. Det är ju kniven mot strupen fotboll konstant hela tiden. Fast det handlar om att vinna. Jag vet, och jag tycker det också. Framförallt när jag var yngre, så när jag såg italienska landslaget spela, som också nästan alltid var kniven mot strupen. Det fanns ju liksom en fin kärlek i hela det, tyckte jag. Mm. Men... ja, det är inte skön lir. Nej. Men, 5 öre. Men också, och det här är så roligt för beroende på vilket lag man håller på. Mm. Alltså jag tror ju inte att det här har funkat i många klubbar. Nej. Men Juventus, att spela så fast, ju, om man säger tråkigt. Jo, men vinna är ju det enda som räknas. Men så länge de vinner så skiter alla i det. Men många andra klubbar har varit så här... Ja, ni har vunnit, men det här ser inte bra ut. Vi måste förändra någonting. Och det där har jag stört mig på under hela alla år också. Att man klagar på att det är tråkig fotboll. För jag håller med, vinna är ju faktiskt det enda som räknar. Poängen i slutändan är ju det som syns. Och det enda folk kommer komma ihåg om 50 år är ju faktiskt vem som vann eller inte. Mm. Inte hur bra man spelade eller någonting. Okej, kanske Barcelona, men de vann ju allting också. Med Guardiola till exempel. Men ja, det är inte direkt något skönligt. Och jag tycker att
Folk pratar ju om att till exempel Mourinho eller Simone är pragmatisk i deras fotboll. Men alltså Allegri, han kommer nästan undan med er lite, för det är ingen som pratar om det på samma sätt. Mourinho-fotboll kan ibland vara alltså, liksom, typ engelsk liksom, fram och tillbaka i jämförelse med Allegri. För där är det extremt. Så kan ju spela mot, jag tror de hade spelat mot Monza här om veckan och hade 35% av bollen har liksom. Mm. Och ännu lägre där i andra halvlek när de bara lät Måns hålla på. Lät man bara, fast ni gör ju ingenting. Och typ Gatti är topp scorer i laget. Liksom. Det är helt sinnessjukt. Måste bara berätta för dem som inte känner till den här Gatti som kommer fram. Han hade en dröm om att bli fotbollsproffs. Men alla sa så här, det kommer inte bli. Många som har den drömmen, du får hålla på med annat. Han jobbar som murare, han jobbar åt sin farsas företag. Han höll på att jobba på en marknad. Alltså, vet, jobbade 12-14 timmar om dagen. För att liksom då kunna spela sin fotboll. Och alla var så här, man, han är galen, han kommer säkert sluta snart. Och sen från en dag till en annan så ringer någon. Så att, vill du byta klubb? Ja, säger han såklart. Går upp i serie B och liknande. Och gör det helt okej. Okay. Och sen så som han sen berättar. En dag så fick han ett samtal. Han trodde inte det var sant. Men det var från Juventus. Det var helt galet. Och landa in där. Och nu har tagit plats i laget. Och avgjort både mot Monza och nu mot Napoli. Ja, och han var ju direkt involverad i baklängesmålet mot Monza också. Exakt. Och han gjorde självmål i början av säsongen. Som, det tyder på ett starkt psyke att han ändå tar sig tillbaka. Han håller inte eller han måste bort och så här. Han bara nej. Han bara kör på. Och nu har han ju vunnit över alla. Mm. Alltså på riktigt. När jag kollar på Juventus nu. Han är den som han är inte bäst. Nej. Och han är inte en fotbollsspelare som ska kunna komma fram idag. För han har inte tekniken som alla andra har. Eller han är Barzagli. Exakt. Ungefär. Ja, men jag älskar att sitta och kolla på honom. För han är en humla. Han ska inte kunna flyga. Han ska inte kunna vara på den här nivån. Och alla har sagt att du kommer aldrig nå hit. Och nu står han där och lirar. Mm. Superhäftigt. Du skojar lite om så här fake supporter och att de inte har en relation till allsvenskan och sånt där. Och det för egen del, det sista jag tycker är fake är när man berättar att man inte är, alltså det hedrar dig att du inte pressar fram ett lag. För sakens skull. Men vad är det du inte uppskattar förutom den uppenbara låga kvaliteten? Ja, det kanske är det största argumentet jag har för mitt eget tycke om det. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har bara aldrig fallit för att kolla på allsvenskan. Och nu har jag varit och kollat på matcher live få gånger, visserligen. Men det har inte varit någonting som jag har fastnat för. Och eftersom jag inte har direkt någon kontakt med laget eller supporterskaran i sig, så blir det också svårt att anamma hela allting runt omkring. Mm. Jag menar, jag hade ju också säkert tyckt att det var pisstråkigt verkligen att kolla på Juve om jag inte hade någon relation till. Ja. Det är inte direkt så att man slår på en Juve-match och bara, fan, nu ska jag kolla på bra fotboll. Nej. Det blir inte, kanske andra laget som de spelar mot. För de får ju jävligt mycket boll oftast. Nej, så det är väl det, typ. Men jag vet ett sätt som du skulle kunna bli intresserad på. Det är att man får ett löfte om en lagtröja. Ja. Jag är ny supporter i Malmö och fick väldigt mycket löften härifrån. Men då så blev så det, jag tänker alltid. Det hjälpte. Ja, jag har inte fått mina grejer än, men dock så här, om man nu ska gå på lagtröja just, så är det jobbigt för du har ju tur, för nu har Malmö en snygg tröja framme. Men Juventus tröja i år, katastrof. Mm. Alltså, vet men jag tycker de har varit lite sisådär senaste åren. Ja. För de skulle bli moderna helt plötsligt. Och ändra om sin logga till att börja med. Mm. Som var, man bara, det ser mer ut som en Jeep. Alltså med Jeep än ett fotbollslag. Vilket nog är lite, de är ju sponsrade av. Ja, de var sponsrade av dem. Men ändå, liksom, man kan ju inte sälja ut sig fullständigt. Nej. Och sen så börjar de har ju alltid varit så här vit-svart-randiga. Alltså ränder så här. Ordning och reda. Ja, men nu har de konstat till det med några jävla mönster som är vitsvart. Ja, det är gul blixtvariant. Är det någon som har, apropå det vi pratade om att du gillade rika klubbar och gräs, att man undrar då, vad fan är de har tryckt i sig innan ett, man designade, två, godkände det? Ja, och alltså, jag det är så många steg här. Jag förstår att familjen kanske inte bara kan liksom punga in hur mycket som helst hela tiden. Men de är ju inte det är ingen fattig familj eller fattigklubben. Angeliska, ska vi säga. Ja, exakt. De är ju fjärde eller femte rikaste fotbollsägarna i
Europa, tror jag. Har jag för mig. André Agnelli är väl god för 9 miljarder dollar. Eller ja, han är jätterik. Men det är innan Newcastle köptes upp utav ett land. Ja, så kanske det är. Men gamla. Ja, jag har kuttats ner en plats på listan eller någonting då. Men jag håller med. Men de spelade ju till exempel. Jag tycker att där borde många lag i alla fall vara 5-10 och gå tillbaka till. De spelade ju en matchtröja som var 125 år eller någonting. Som var helt retro. Och med typ 3 gulliga stjärnor bara. Och den var ju så brutalt fin. Så att det existerar. Jag har ju också en retro Juve-tröja hemma. Som är typ snarlik den, fast ännu äldre ser det ut sånt. Nu lägger jag ord i din mun kanske. Men vi pratar om, Svea har ju ett projekt där vi försöker göra en supporter. Och det blev då Malmö FF. Och det blev, det stod ju mellan allsvenska lag, visst var det så? Ja. Vi leker med tanken att du skulle få en neutral, eller Svea då, att bli inte intresserad av italiensk fotboll. Vad tror du att man skulle, vilka argument skulle man trycka på? Vad har italienska ligan som man inte riktigt hittar någon annanstans, skulle du säga? Genuin passion. Passione. Och de lever för fotboll. Alltså fotboll är ju som en, det är ju en religion i Italien. Det här är ju också, inte jag som den första som säger det, men det är ju verkligen så. Och jag skulle också säga att de som supportrar italiensk fotboll gör inte det för något annat syfte än de faktiskt dör för fotbollen och den italienska fotbollen. Sen att få åka ner till Italien och käka god mat och se vackra städer är ju inte heller fel. Men engelsk supporterskara är ju mycket mer falsk i den aspekten, skulle jag säga. Nu kanske inte ni behöver hålla med om det. Men det skulle jag säga. Och jag skulle också säga att jag kanske bygger, jag vet att Marcus Birro pratade om det en gång när det var det på TV4 när de körde Club Calcio. Exakt, det var jäkligt trevligt. Men då pratade han också om det. Jag bara känner igen mig i det som utav helskotta. Att vara supporter av italiensk fotboll i vilken aspekt som helst, som liten, när jag var liten i alla fall. Det var tabu. Folk avskydde en. Alltså, du fick typ inte vara det. Det var Frankrike, hata Italien. Du kanske jag drar det väldigt hårt. Men det här var det, liksom, jag var ju ung också. Det här var mina intryck som jag hade. Och du liksom var typ dum i huvudet. Så det var alltid, alla svenskar var alltid emot Italien i vilken aspekt man än pratade om. Men filmningar och sånt där. Var det sånt som spelades in? Ja, kanske. Det må hända, kanske. Jag tror min farsa var mycket så här, att de raka benen och filmen. Slänga tråkiga argument. Så jag förstår i så fall vad du menar. För jag upplevde inte själv att jag hatade Italien som ung. Eller folk som hejade på italienska lag. Men det kanske vi gjorde då. Alltså det var ju min uppfattning. Jag var ju också ung och kanske intrycken blev större på grund av det. Och, som jag var liten. Men sen ska jag säga att jag var inte heller så jäkla mycket bättre själv. Du kallade inte alla engelsupporter för falska. Nej, men jag gillade inte Frankrike när jag var liten. Med tanke på hela... Det var ju så vem gör det? Alltså om man ska hårdare, vem fan gillar Frankrike? Ja, de hade ju rätt fina fotbollsspelare. Jo, men ändå. Det var... Det var ju dels bara på grund av att de mötte Italien extremt många gånger under slutet av 90-talet och början av 2000-talet. Och det var dels att de ofta också vann över oss. Alltså avgörandet med 3CG i, vad är det, 0-0 var ju brutalt. Och då också att alla i Sverige var ju totalt emot Italien. Så då blev man ju ännu mer bara som en fuck jävla Frankrike. Så känner jag inte idag. Tror du att, du blev ännu liksom starkare supporter till dem för att folk var så emot det? Alltså... Kan nog kanske tänka mig. Men de hade också jäkligt vackra fotbollsspelare på den tiden framförallt. Och inte bara som fotbollsspelare, utseendemässigt och hela grejen. Det är extremt fagra individer. Hörru du, låt oss, innan vi går in på boken, jag hörde... Jag ska ju sluta prata fotboll. Nej. Men det var väldigt kul om det här och det som inte kom med tyckte jag var så härligt det du sa. Och jag har tänkt på den grejen, en QR-kod där man får upp recept eller hur man ska göra alltihop som inte kom med. Men fantastisk bok. Jo, det kom med, den är längst bak. Såhär. Men inte vid varje va? Nej, jag vill ju ha att vi skulle spela in... En video per maträtt. Och sen lägga QR-koden vid den sidan där maträtten är. För jag tänker, det är mycket, varför folk blir mer matintresserade har ju nog jäkligt mycket att göra med YouTube och sociala medier generellt. Visuellt är ju mycket lättare att följa någonting, att lära sig en
Alltså ska jag läsa hur man knyter en slips så är det lättare för mig att se på video hur jag knyter en slips. Men om man nu måste knyta den. Och... Exakt. Man har ju jag har slips på mig på år och dag kan jag säga. Men de tyckte att det skulle ta bort initiativet att köpa boken om allting fanns redan att titta på YouTube. Mm. Vilket har blivit motbevisat att så är det inte. Och de tyckte också att det skulle datera boken att ha en QR-kod vid varje sida. Så då blev kompromissen att vi spelade in några få videos så blev 10. Och lägger QR-koden i slutet. Slut, ja. Nu vill de ju att jag ska fortsätta att spela in resten av videorna. Då var det du sa från så början. Så jag fick rätt. Nej, ja. Nu har jag dock sagt att... Glöm det. Jag vet inte ens om jag har tid att göra det. De vill att jag gör det i januari. Så jag har sagt att jag får återkomma med det beskedet. Men... du kan ju fortfarande... Och du kommer till... kanalen istället för att komma till videon. Jag hade ju självklart velat haft det på mitt eget sätt från början. Men... Men du, alldeles strax om matlagning och så här. Vi är lite, du vet, en av mina bästa kompisar kallar jag för Skuggan. Även kallar Thomas Molin. Ja. Du känner honom, ja. Eller? Om du ska beskriva honom med tre ord. tre ord. Så bra känner inte jag Thomas, skulle jag säga. Han kan vara lite svår. Ja, bra. Det var. Ja, har tror vi. Jag du ville luska fram lite där. han kan vara lite svår. Ibland trevlig, ibland lite mindre trevlig. Men också kan jag nog tänka mig för de som verkligen känner honom ändå genuin, tror jag. Ja, världens bästa. Ja. Så väl känner inte jag Thomas alls. Men har du varit för han jobbar ju med Swedish House Mafia. Ja, men jag får också säga, där kan jag ju också tillägga förmodligen kanske att när jag lärde känna Thomas så var jag kanske en jobbig jävla snorunge i tonåren. Liksom typ och, inte alltså, var du en sån. Det är nog alla, min yngsta lillebror är en fantastisk människa individ på alla sätt. Men han har blivit en fruktansvärd snorunge. jag fattar. Den är suveränt. Jag tror jag har den juvetröjan på där någonstans. Måste jag. Kan du kolla upp det? Ska jag kolla upp. Men hörru du, din musik då? Hur är du inne i musikvärlden snarare? Ja, alltså jag spelar ju fortfarande så jag är ute och spelar ungefär varje helg-ish. Mm. Vad gör det någonstans då? Nu i helgen spelade jag här i Stockholm på fredagen och i Åre på lördagen. Så det är väl åker runt i för mesta del Skandinavien generellt. Har du ungen på magen då? Ja, exakt. Jag vill inte ge honom tinnitus än så länge. Det får han skapa själv sedan han blir äldre. Nej, men... och sen... Exakt, där ja. Jävligt snygg. Och sen, det som har fått liksom hoppa in i bagageluckan, jag höll på att säga baksätet, men det är ändå värre än så. Det är väl producerandet och typ mitt skivbolag. Som jag kom igång med hyfsat okej innan pandemin. Sen kom pandemin så var allting tvungen att liksom stanna av lite. Och sen så kom restaurangen på tal och då... Så restaurangen har ju ätit upp typ all tid som existerade. Det var ju 1,5 år av 7 dagar i veckan, 8-14 timmar om dagen. Mm. Så då är det jäkligt svårt att få tid till annat. Och nu, det här året har det varit restaurang, gravid tjej, kokbok och spelningar. Jag ska försöka nu 2024 att hitta mer tid och komma ikapp med musiken. För jag har ju en hel del grejer att typ jobba klart. En fråga då, nu känner jag några utav dina släktingar och sen så läser man såklart om familjen, det står överallt. Var kommer det här drivet ifrån att liksom hela tiden med nya projekt och liksom hitta på grejer? Sitter ni inne med någon bokstavskombination i familjen? Det gör eller? Vi nog garanterat. Eller, kan jag säga. Eller är det någon konkurrenssituation? Nej, det är absolut. Alla är nog väldigt fokuserade på vad den, alltså, en själv gör. Bokstavskombination är nog 100% där. Jag har aldrig testat mig. För jag har ju så här, även om jag skulle få reda på och säga att jag skulle ha ADHD, det är ingenting som jag skulle... Gör någonting åt saken ändå. Jag tror inte jag skulle vilja ta tabletter för det oavsett. Eller ha det som en ursäkt för ett agerande eller någonting. Jag vet inte om jag ska lägga cred till min mamma där. För hon är ju mångsysslare av hög jävla rang. Alltså. Mm. Få personer som nog gör så jävla mycket grejer som hon gör. Och fyller sin vardag med så mycket saker.
Så det, jag vet inte om det skulle vara det. Så jag säger, jag har inte alltid varit den mest arbetsdrivande personen. Men har du i dig att jobba 9-to-5 på ett ställe? Eller behöver du många olika utlopp, tror du? Alltså, det beror helt på hur det stället ser ut. Ja. Det har jag nog, men jag tror inte jag skulle klara av kontorsarbete till exempel. Nej. Sitta liksom statiskt vid en plats på ett kontor och liksom göra det 9-5 eller ännu värre, eller ännu längre. Mm. Så länge man... Och jag tror så här, så länge jag håller på med någonting som jag faktiskt tycker om, så har jag nog inte så jäkla svårt att hantera det. Och jag tycker själv är hyfsat okej på att känna av hur, när jag behöver typ varva ner i någon dag eller några timmar. Alltså den här sommaren till exempel hade jag ju sammanlagt under hela sommaren, så från maj till augusti, så hade jag bara 5 dagar totalt sammanlagt ledigt. Mm. Så det håller inte i längden? Det håller absolut. Jag kände sen, jag blev sjuk den 26 juli. Och jag blev inte frisk förrän i slutet av augusti. För jag kände ju bara att jag varvade ju inte ner. Så kroppen säger ju typ ifrån, typ stäng in dig liksom. Ta det lugnt. Du, nu ska vi till prata lite mat. Mm. Och du ska få några 5 snabba att välja på nu. Spaghetti eller tagliatelle? Spaghetti. Mm-hmm. 100%. Vilken är den sämsta pastan? Är det julpasta? Jag har alltid ogillat den här garganelli. Vilken är det? Det är... Det är smuffarnas fiende. Som är formade som honom. Ja, nej, men det ser ut som en typ så här fake-penne, typ. Okay. Vilket det kanske är det riktiga sättet att göra penne på. Men det, för mig har det alltid känts som en så här pasta som... fake italienska krogar har använt. Mm. Det behöver det kanske inte vara så. Det är bara min egen uppfattning. Men, carbonara eller... Vad du än säger så kommer jag välja det andra. Jag tycker inte carbonara är inte min grej. Vongole. Vongole. Carbonara är jättegott. Ja. Nej, carbonara är inte min mode. Nej. Vad intressant. Den har blivit symbolen mycket för många saker. Ja, exakt. Jag tror det är mycket därför. Den har blivit symbolen för det italienska köket, med hur lätt man kan klaga på folk som inte gör allting 100% rätt. Men den är ju med grädde, eller hur? Men där blir också, jag menar, italienare kommer alltid hitta fel oavsett vad. För jag menar, du kan ha allting rätt fram till den punkten någon säger, ja, så är det parmesan. Så bara, det är inte parmesan, det ska bara vara pecorino. Mm. Så du, men alltså, och det är ju en amerikansk grund i den rätten. För den kommer från andra världskriget när amerikanerna hade ägg och bacon och ville ha någonting. Och italienarna var så här, vi gör en pasta utav det istället. Mm. Den är i och för sig bra. Du vet väl att pizzan kommer från Eritrea från början? Nej, det har jag inte hört. Men det är ju som att pasta är ju från Kina. Ja. Alltså själva grunddelen. Exakt. Det finns väldigt lite italienskt i det italienska köket. Säger du det till en riktig italienare, inte någon som är fake som jag, så blir det ju slagsmål. Ja. Då kan jag säga, kom bara. Då. Ja, men det, jag kan säga så här, jag gick in på Nespresso-butiken med farsa när jag var ung på Biblioteksgatan. Och Nespresso är ju företag från Schweiz. Och har vi så att prata, och kaffe är ju för det första inte italienskt. Nej. Men min pappa var där, han bara, det här är ett schweiziskt företag. Min farsa bara, med kaffe är italienskt. Han bara, ja visst, det kan jag köpa, även fast det inte sant. Men företaget är från Schweiz, men kaffe är italienskt, jag vet inte vad du pratar om, det spelar ingen roll. Han bara, jag fattar, men det här Nespresso, men du hör ju själv, Nespresso, vad pratar du om? Det är italienskt, vad fan håller du på att snacka om? Liksom. Och han kunde inte ge sig. Nej, jag förstår honom. Det är viktigt att hålla sina principer. All right, tillbaka till... Fan vad jobbigt, hela tiden behöva slåss från det. Ja. Och när han ändå hade fel i grunden. Ja, det är viktigt att slåss vidare när man har fel. För då måste man fortsätta gräva där man står. Gärna sin egen grav, men du erkänner inte i det läget att du har fel. Man måste exempel, bli ännu hårdare. Man måste verkligen fortsätta ännu hårdare. Mm. Exakt, och som jag har försökt att få folk att fatta i flera veckor nu. Peter Shilton har spelat i Ipswich. Och vongole är svenskt. Och vongole är svenskt. Ja. All right. Kaffe Nizza eller un poco? Då säger jag nog un poco. Visst är det bra där?
Ja. Framförallt senaste åren har verkligen steppat upp utav helvete. Det är ju min kompis Emilio. Han är ju någon, han är ju den jag pratar fotboll mest med i familjen. Ja, och han och någon är ju Juve. Fanatiker av Juve. Och F1. Och F1, ja. Men det kollar jag också på. Det var ju min barndom. Vi satte oss på Tarantino, även om du minns Tarantino. Och kollade på en 14-tummare på Zoomi. Ja. Liksom. Mm. Och då är ju Ferrari man håller på alltid. 100%. Alltså, ni hade kunnat kasta in 3 till fejkord och jag hade ändå alltså, det var verkligen poet. Men det här kan ni säkert... Men Gargamelini. Jag ska hem och laga Gargamelini. Biancas talkshow eller Benjamins matlagningsshow? Benjamins matlagningsshow, det är ju mat. Ja. Så du tycker lite bättre om honom alltså. Och så har vi Buffon eller Francesco Totti. Buffon. Men jag fattar inte det. Hur kan du inte fatta det? Här är också 2 kaffesorter. Uh-huh. Nej, jag skojar. Mm. Nu får du fan motivera. Dels, jag kan inte, men han drar ju till PSG. Men vad är det för något? Han är fotbollsmålvakt. Han är så skenbar. Men du vet att han inte har spelat Juve hela sitt liv innan heller. Nej, Parma. Från Parma. Jag vet. Jag har hans gamla, den modellen handskar han hade, de har jag som korpen handskar när han var i Parma. 88. Han hade nummer 88. Ja, det var dum. Han, när Sverige... Nej. Jo. Han hade en säsong i Parma. Nej. Jaha, tror du menar i PSG. Nej. Det kanske han har ett. Jag tänkte att han hade 77. Ja, men det kan han ha haft. Skitsamma, förlåt. Ja. Men det är orätt att han drar till PSG. För hela grejen var ju... mitt problem är att om du sätter dig på en värdighetspiedestal, då blir fallet mycket högre när du kliver ner från den. När Sverige slår ut dem i playoffet, då är han så jävla bråkig och skyller på att det är dåligt för fotbollen. Och... Det gick han och bad om ursäkt för sen, tror jag. Ja. Och kändes för jävligt att det var jävligt barnsligt. Det var ju barnsligt, men jag menar bara, kom inte här och var en världsman och en hyvens kille. Om du inte är det. Jag har aldrig påstått att jag är en världsman. Nej, får jag säga så här. Har du någonstans stannat efter Calciopoli och hela grejen och bevisat din kärlek för klubben efter det, då tycker jag att du kan få göra lite vad du vill, höll jag på att säga. Mm. Men grejen är så här, jag tror att vi har lite olika bilder utav honom. Alltså alla. Om inte jag hade gillat Juventus och liksom... Hade du inte gillat Buffon? Vad säger du? Hade du inte gillat Buffon? Jo, men inte på samma sätt. Då hade jag sett alla de här spelmissbruk han har haft, 88. Alltså han har gjort stökiga grejer. Mm. Men han har alltid kommit undan mer för att han sen har varit väldigt kärvänlig i liksom... Han kramar om folk på fotbollsplaner. Ja, eller att han gangarva, eller han har varit jävligt bra, eller han var lojal. Mm. Och den stora grejen är ju Calciopoli där när han är kvar, Del Piero är kvar. Mm. Alltså vet du, där notchades ju... Del Piero behövdes inte notchas upp. Men Buffon för mig gick ju från att vara... Han har kommit från Parma, han har varit här länge. Mm. Till att vara, han är en av oss. 100%. Och därför blev det svårt. Alltså jag ser och hör allt det alla säger. Men allting har ju typ raderats bort. 88 tröjnummer, skit i det. Spelproblem, skit i det. Alltså, det är ju bara sympatiskt, tycker jag. Ja, men det är så sjukt. Det är lite grann det vi pratade om igår. Hur ens mindset är inför vissa spelare. Utifrån vad man tycker. Deras favoritlag blir nedflyttade. Blir bestraffade och blir nedflyttade till... Divisionen under. Divisionen under. Alltså spela i motsvarande superettan i Italien. För att de hade mutat domare och fått namn. Nej, det och då är det några av de stora spelarna som stannar kvar. Alltså som inte... Många till. Många, ja, alltså. Absolut, men de som är stora i klubben är de som hade kunnat gå, som var tillräckligt bra för att stanna. Ja. Framförallt Ned, eller? Men det var... Ja, men det var ju många som hade... De skulle, alltså, Del Piero skulle kunna säga så här, jag spelar inte... Nej, han skulle kunna gå var som helst. Men det hade Nedved kunnat gjort också. Ja, det var många som SCG kunde ha gjort också i viss mån. Gå till Real Madrid, typ. Gå till ett annat bra. Och spelar dem till. Ferguson ville ju ha Del Piero just då också. Och då säger han ju att... Säg det nu, det här är så vackert, lyssna nu. Embrace yourself. Det här är det vackraste någon har sagt. Och nu får du sätta mig på plats här, för du är osäker om jag ska säga fel. Men han säger, en kavaljer lämnar aldrig sin dam. Eller vad fan, en gentleman lämnar aldrig sin dam. För gamla damen kallas Juventus. Det man ska till deras smeknamn. Och då säger det som, var ska du gå nu? Ni blir nedflyttade alltihopa. Han bara, en gentleman lämnar sin dam. Och så går han därifrån. Alla bara, vilket geni.
vi är ganska lättplistade i såna här sammanhang, så då gick man igång. Men det är jävligt fint. Ja. Det är bra copy. Vad säger du? Det är bra copy. Ja, jag tycker inte det är så mycket mer än så. Men om du verkligen, låt säga att det har varit så här, Dorpen blir nedflyttade till Zweite Bundesliga. Mm. Och sen den absolut största, låt säga att Jude Bellingham hade stannat kvar i Dortmund. Mm. Och vinner skytteligan där, spelar upp dem, vinner skytteligan i Serie A och vinner... de kom tvåa det året, eller? När de kom upp? Ja. Nej, jag tror fan de kom sexa. Typ. Var det så illa? Ja, men då vinner i alla fall Del Piero skytteligan i Serie A. Ja. Och sen börjar de vinna fullt ut. Alltså det är klart att det är hur stort som helst. Ja, jag sa bara att copy, det här... Nej, då hade du inte sagt att det är bara en copy. Då har du sagt att det är det starkaste du har hört. Jag är mycket mer cynisk än vad ni... Men jag är också lite chockad över det här du säger om Buffon. För jag ska vara helt ärlig, min generella uppfattning är att typ alla älskar Buffon. Men jag måste ju ha helt fel då. Ja, men det är lite som Pirlo för mig, att pedestalen är för hög. Alltså, folk sitter och så här, wow, han tycker om vin. Och wow, han sprang 16 meter på en match och kunde ändå vara bäst på plan. Va? Gå vidare liksom. Men sen har jag ju sagt sköna grejer som också när han satt och spelade PlayStation i 20 minuter innan finalen 06. Och då frågade honom om han kände press ju. Om han var press, alltså... Två timmar eller någonting säger han innan finalen i VM 06 så satt och spelade PlayStation, gick ut och vann VM istället. Ja. Men det är så jävla dåligt. Det är bara ibland blir det för uppförstått och då står det upp i halsen. Det är det som är mitt problem. Vi fattar. Du, den här boken finns ju där och det är ju fullt med massa recept. Vi har gått igenom det liksom italienska, det finaste köket får man ändå säga. 100%. Jag fastnade för salsiccia pasta på tre sätt. Mm. Att man kunde välja väg där. Lite som men där är det också lite hela grejen med boken. För jag tycker inte du måste använda slaviskt exakt vad jag gör. Byt ut grejer, hitta din egen väg och gå med rätterna. Och liksom, om du inte gillar någonting eller om du vill tillsätta någonting annat, byt ut vad fan som helst. Okay. Gör det. Men sådär tycker jag folk som kan laga mat alltid säger. Alltså som att det är så kreativt. Men jag tänker att, jag vet inte vad jag kan minst om, matlagning eller fotboll. Men något av det. Och där är jag så här, jag vill veta exakt. Därför att det är som att man börjar winga saker innan man liksom har känsla. Men då skulle du ju hata min kokbok. Den har ju inte ens mått. Alltså det står ju inte ens så mycket lök eller salt eller någonting du ska i. För jag tycker det är helt... idiotiskt, för jag kan inte säga till dig hur mycket salt du vill ha i maten. Det är ju en total individuell uppfattning. Jag älskar salt, det är många andra som inte gör det. Jag tänker du som kan laga mat vet ju vilka grejer. Men du kommer ju inte lära dig laga mat ordentligt om du inte sätter i så här, vi vill ändå prata fotboll. Om Guardiola skulle säga exakt hur de ska passa spelarna så skulle passa. Du ska passa 45 grader, 20 meter i 68 km i timmen. Och sen, alltså hela tiden. De kommer ju aldrig kunna lära sig att spela fotboll ordentligt. De måste ju kunna ta egna beslut på planen. Sen så kan de följa hans mall av fotboll de vill spela. Men de måste ju ta liksom skapa det till något eget också. Jo, men matlagen tänker jag lite. Det är som att man skulle säga till någon att bli pilot. Och bara, den som kan. Bara, jag kan inte säga hur du ska flyga. Jag vet inte hur högt upp du vill åka. Utan det är liksom, viktigt för dig att känna in. Är du pilot så ansvarar du också för kanske 157 liv på en flight. Ja, exakt så det känns. Ja, det känns som att följa mallen är lite viktigare där. Är det? Men skulle man kunna tänka så här att man har ett referensspann. Okej, okay. Salt. Du kan ha en tesked eller en matsked. Salta tills du tycker det är gott. Ja, det är inte så jävla mycket svårare än så. Ja, men mitt problem är antagligen som du. Folk saltar aldrig tillräckligt mycket för att jag ska gilla det. Ja. Du vet så. Men så att när det står... Prova liksom, med råkyckling och sen jobbar du på titeln är varm nog på dig. Men jag tror ju, det finns ju någonting härligt att man också, så här, trial and error. Att man börjar med någonting och så bygger man på det. Ungefär som den här Tottenpollen, att man lär sig allt eftersom. Det där var ju tjej success från start, men absolut. men jag gjorde det här och så skulle jag laga fisk. Ja, och det var helt färsk fisk, för jag jobbade på ett fiskslakteri, fick hem den. Och jag säger, jag vill inte äta den rå, jag vet inte hur länge den ska, jag vet inte hur länge man steker fisk. Stekte den en och en halv timme. Lite för länge. Smaka sand. Du stekte en fisk i en och en halv timme. Den blev så äcklig. Men är du seriös eller är det överdrivet? Nej, jag är helt seriös. Men var det en hel fisk eller dödade du den? Jag hade dödat den, jag hade filéat den, jag hade tagit ut köttet, jag stekte det. Och jag visste inte när den var klar, så jag stekte den i en och en halv timme. Och sen var det den enda maten jag hade med. Jag tror att fråga varför du typ googlar inte så här, typ ungefärlig temperatur på fisk och sen tar en vad heter det? Termometer. Jag hade ingen termometer. Jag bodde i en barack i Norge. Alltså jag hade faktiskt knappt Google. Fanns i och för sig. Alltså det här var typ 15 år sedan.
Ja. Det är på gränsen att de här smarta telefonerna fanns då. Men den här boken i alla fall. Det finns en rabattkod finns på boken. Och Quanto Basta, vad betyder det? Det är exakt det vi har suttit och pratat om nu. Det är, Quanto Basta är ett italienskt uttryck för när det typ är tillräckligt för dig. Ah. En och en halv timme i steg. Ja. Exakt. Exakt. Det är för dig. Men du märker ju för dig. Då vet du. Exakt. Då vet du nästa gång. Inte en och en halv timme. En timme och 29 minuter. Här, exakt. Det är perfekt. Då går du neråt. Eller så var det för kort. Det vet nästa gång. Exakt. Det vet jag vet inte. Kör. Man vet inte. Quanto Basta. Här har ni en rabattkod. Nice. Oliver Morgon ger 25% där. Och så finns det QR-koden som man kan klicka på. Jag har en ögonbrydstid om 50 minuter. Ja, vi ska gå. Ja, vi ska verkligen... Det försöker göra nu. Ja, nej. Runda av. Satan, vad trevligt att ha med dig här. Ja, tack för att jag fick vara här. Det var jävligt trevligt, tycker jag också. Jag är inte främmande för att... Komma tillbaka. Nej, du är välkommen. Absolut. Vi har försökt få hit syrran och brorsan också. Ja, där kan vi snacka några som inte har koll för 5 öre. Det är alltså, det som är roligt. Nej, men lyssna. För... Det här måste vara 10 år sedan, minst. Så sitter jag och spelar FIFA hemma. Och det här är 10 år sedan FIFA. Och då sitter jag även med en handkontroll i handen. Och min lillebror kommer in och frågar, vad är det för match du kollar på? Så, där är nivån. Ja. Sveriges yngsta han kan också behöva glasögon när man hör den storyn. Ja, så är det. Världens yngsta boomer. Så är det. Min farsa har gjort det alla år. Vilken är det nu då? Det låter som min dotter som frågade en gång när jag satt och spelade bilspel. Mm. Man ser uppenbart att det här är alltså tecknad värld. Mm. Så bara, jaha, vart någonstans i Sverige är det här? Ja. Man bara, Mario Kart, regnbågsbanan. Ja, exakt. Man bara, vad är det för något jag har skapat här bredvid? Som det är Tetris, hur kan det här? All right, härligt. Grymt kul att ha dig här, Oliver. Tack, detsamma. Båda två, Sigmunds. Mm. Vi måste lägga till S-et idag. Varför Robin Berglunds och David Fjälls har varit här. Det var en docka här som pratade om Fullhams. Vad sa du? Det var en docka här förut som pratade om Fullhams. Men du måste lägga till mina ögonbryn. Ja, så man måste, ja, han måste gå och fixa ögonbrynen. Du måste gå, jag måste gå. Hej då! Tja! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik. Thank you.